Hej och välkommen till påskkonferensen med Vision Sverige som heter Från död till liv och vi kommer självklart täcka eh, Jesu vandring in i Jerusalem, Jesu instiftande av nattvarden, hans korsdöd och hans uppståndelse under den här veckan. Och vi vill verkligen välkomna dig att vara med oss här under hela den här konferensen. Vi började igår kväll och kommer hålla på fram till nästa måndag. I en hel vecka, åtta dagar, täcker vi denna fantastiska högtid som är centrum i våra kristna liv, påsken. Eh, påsken är större än på ett sätt eh, julen. Det kanske inte går att jämföra riktigt, men, men påsken är ju verkligen korset, uppståndelsen, det mest centrala i den kristna tron. Och nu i söndags så firade vi ju palmsöndagen när Jesus red in på en ö, åsnefåle i, eh, i Jerusalem och man la ut palmblad på vägen och man ropade hosianna, bredde ut sina mantlar framför honom och välkomnade Messias, Davids son, till Jerusalem. Och så börjar påsken på detta sätt. Och du som sitter framför din tv eller din Ipad eller din telefon eller dator eller vad du nu tittar på. Du kanske tittar på oss på Facebook eller Youtube eller vår hemsida eller du sitter och tittar på satellit-TV eller vad du nu tittar på. Välkommen att vara med oss den här veckan. Och ikväll så har vi två stycken, eller snarare tre stycken gäster, inklusive mig själv då. Vi har pastor Christer Rosham från Folkungakyrkan och vi har pastor Josef Barkenboom från Solna Pingst. Och så kommer även jag att predika här ikväll och jag är er värd här ikväll under, under den här tiden tillsammans. Jag heter Marco Strömberg och bor också här i Stockholm som de andra två gästerna. Så att, välkommen och Gud välsigne dig. Så ska vi lyssna på lite musik, lite lovsång och så ska vi sen höra Krister berätta om vad Gud gör i hans församling. Hej och välkommen tillbaka! Fantastiskt att höra vittnesbördet om vad Linn har varit med om. Att det går att bli upprättad från det mörkaste mörker till ett liv i frihet, ett liv att bli en hel människa. Och eh, det är ju Jesus som gör det, eller hur Christer? Absolut. Mm. Jag har tänkt på det som Linn sa här, att Jesus är på riktigt. Mm. Jag tänker det som är skillnaden mellan kristen tro och, och religion, det är just att det är på riktigt. Precis, alltså, det är inte en självförbättringskurs man Nej. går. Det är inte ”nu skärper jag till mig”. Alltså, det är verkligen en kraft utifrån mm. Mm. som kommer in och gör något som du själv inte kan göra. Eller Exakt. någon annan människa heller. Exakt. Och det är därför det är övernaturligt. Mm. Jag, jag tänker på, Nu går vi in i, i påsken här och påsken mm. avslutas ju med att Jesus uppstår från de döda. Mm. Och ett klassiskt budskap som vi kristna alltid har haft är att Jesus lever. Det här Mm. Det här liksom proklamationen. Mm. Mm. Och jag kommer ihåg när jag var liten liten <laughs> liten. Lite. Jag, var, jag var kanske var 10-11 år brukade alltid åka tunnelbana förbi Liljeholmen. Och Då var det någon församling som hade tältmöten där. Då såg det alltid mm. Jesus lever. Vi brukade mm. alltid skratta åt det. Jag säger mm. ”Jesus lever, pass dig och sådär. <laughs> och, och, jag förstod aldrig det där med Nej. ”Jesus lever”. Och, men jag minns när jag sen började gymnasiet och jag träffade en gamla klasskamrat som då... Mm. Han var inte frikyrklig, han var katolik, men mm. han trodde på evangeliet. Mm. Och vi står och pratar en dag, så får jag en uppenbarelse bara. Att mm. Jesus lever, det är sanningen med stort S. Mm. Mm. Va, va, vad egentligen betyder det här att, att Jesus lever? Vad är det för skillnad med om han mm. lever? Ja, jag, jag, jag tänker så här att kristen tro står och faller med uppståndelsen. Ja. Från det där. Mm. Om Jesus blev uppspikad på ett kors och påstår sig att han tog våra synder, att han bar våra synder och han sa det fullbordat, mm. men ingen uppståndelse. Då säger Paulus i Första Korinthierbrevet att då är er tro meningslös. Han säger att ni är kvar i era synder. Mm. Alltså uppståndelsen är det som garanterar syndernas förlåtelse. Mm. Det är alltså uppståndelsen som garanterar evigt liv. Så kristen tro står och faller med just uppståndelsen från det döda. Mm. Och jag tycker så här. Det, det, vi, vi, Sverige kallas ju för ett av världens mest sekulariserade länder. Mm. Men jag ser så mycket tecken på liv. Jag ser så mycket tecken i Sverige och Stockholm där vi finns på att det är på riktigt. Det vill säga, jag ser vad han gör, mm. vad den uppståndne Jesus gör i människors liv. Jag, jag är omgiven av en massa mirakler. Mm. <laughs> Jag är glad att vara pastor i, på Södermalm i Stockholm. Eh, Folkungakyrkan, Folkhörkyrka. som ligger... Vilken tunnelbanestation ligger närmast? Medborgarplatsen. Vi har ju varit med om en resa under ett par år, eh, under pandemin eh, regelbundet, där människor kommit i tro, Människor hamnar i kyrkan Människor upplevt om de är ledda av Gud i. Människor har hört eh, en gudstjänst på, på Youtube eller eh, här på, på Vision Sverige. Och man har hamnat i vår kyrka. Människor som inte är kristna? Människor som inte är kristna, människor som inte haft med, med tro att göra. Jag mm. tänker på en ung kille som numera är en av våra ledare i kyrkan. Eh, som faktiskt för snart ett år sedan går förbi vår kyrka. Då hade han på egen hand i ett och ett halvt års tid ungefär försökt leva som kristen. Han hade hört evangeliet på Youtube uh -huh. och, och liksom förstått att det här är på riktigt, omvänt sig. Sen kände han inga kristna och han, han ber till Gud en morgon. Jag behöver en kyrka, led mig. Och just den onsdagen så går han förbi vår kyrka. Han, han hade varit signat ett kontrakt på en lägenhet på Södermalm. Och vi är några stycken som står utanför kyrkan den onsdagen. kan börja prata. Han kommer in och sen dess har han gått till kyrkan och gått alfa, döpt till församlingen och är med och tränar lärjungar idag. Fantastiskt. Jobbar han med alfa då? Eller ja, vad? precis. En av våra ledare Alpha. Så han gick och gick alfa och nu är han en ledare alfa och mm. för ett år sedan mm så uh, visste han inte så mycket om kristen nej nej, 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 nej. Han hade en, en, en bibel tror jag, från 1800-talet ja. som han försökte läsa. Så här och, men just att han hade hört ja. evangeliet på Youtube. Och det tyckte jag var så, så intressant i den här tiden. Hur den helige Ande... Vill att det är ju den heliga Ande som, som drar en människa ja. till Kristus. Ja. Och att han hamnar på rätt Youtube-kanal. Att han liksom hamnar på rätt klipp för att han ska få höra evangeliet proklameras. Och i honom så växte det. Det till liv. Och han får ett behov av, av, av syndernas förlåtelse och omvändelse. Det är fantastiskt. Ja, Gud, Gud leder ju de här Youtube-klippen, ja. och människor surfar, som går upp i mm. deras flöden. Mm. Mm. Så är det ju, jag tänker på, alltså på romartiden då när Jesus dör och den första församlingen föds. Ja. Så har ju liksom romarriket byggt vägar överallt, mm. Mm. så snabbt kan evangeliet spridas, vilket det hade inte kunnat göra Nej. 150 år tidigare. Det hade liksom aldrig fått det genomslaget, utan då hade det blivit mm. bara det judiska folket. Mm. Men Jesus sa gå ut och predika i för alla folk. Mm. Och så är det här på plats. Vägarna finns där. Mm. Det är Pax Romano. Mm. Liksom det är frid. Man kan resa överallt. Mm. Och så sprids evangelium. Och i vår tid så har vi den här infrastrukturen av, av internet. Yes. Precis. Och, och Finns det någon parallell? Liksom, ja. där, tänker jag, att, att Är det här liksom ett tecken på att vi är nära den tid då Herren kommer tillbaka? Mm. Ja. ja, absolut. Ja. Ja, vi, kan konstatera, vi har aldrig varit så nära EUs nu i alla fall. Nej, det blir ju så tidsmässigt oavsett. <laughs> Precis. Men, men du menar ja. alltså tecknen? Ja, det, det, ja, det, det som det, händer i världen? Liksom, ja, att har tillkommer på plats? Absolut. Ja. Jag kan ju, Själv känner jag ju liksom, att jag är... Ju, Någonting händer. Det som för mig blir tydligt tecken, det är... Länge tillbaka talar man om att det är en lång process för människor att komma till tro. Och yeah. man talar om att de allra flesta omvändelser sker före 15 års ålder. Sen är det svårare och svårare och svårare. Men Vi har varit en kyrka som inte har räknat med den heliga Ande. Jag har varit med om, under många år, mycket av omvändelser. Människor högt upp i ålder. Den äldsta människa som jag bett mig till frälsning var en kvinna som var 87. Mm. Så att, eh, jag tycker det är en spännande tid som vi, vi lever i. Men Christer, ja. Det är väl många människor som kommer till tro i din kyrka nu, som ja. är alltså i 40–50–årsåldern? Ja. Ja. Vad, vad skulle du säga är den största ja. andelen människor som kommer till tro? Um. Ja, alltså det, alltså det, det är ju... Det är väldigt mixat. Ja, det är ganska mixat. Ja. Och olika bakgrunder och ja. så. här, Men det är alltid från unga vuxna. Mm. Jag kommer att berätta om en omvändelse i min predikan lite senare här. Mm. Om en person som gick från icke-tro till överlåtelse. Det mm. har två månader. Mm. Och då tänker vi att det här är ju Sverige. Människor som inte har fått liksom med sig egentligen grunden av, av, av kristen tro. Men där den heliga Ande så alltså genomgripande bryter in i en människas liv. Mm. Uh, men jag ser människor komma till tro i alla åldrar, alla sociala bakgrunder. Mm. Det är mycket intressant. Just det. Mm. Och det är vi inte vana vid, kanske. där. Man ser att kyrkorna minskar, mm. uh, i alla fall den bild man har. Mm. Mm. Uh, och att det blir mindre och mindre folk på gudstjänsterna. Mm, mm. Nu var vi oroliga med pandemin. Vad kommer att vara kvar av våra kyrkor? Mm. Vad, vad skulle du säga i Folkland, kyrkan? Mm. E, er, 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 håller ni på att repa er? Eller, mm. eller vad, vad, hur ser det ut innan, mm. e, innan mars mm. 2020? Februari, mars, april, där, när, det liksom, när det verkligen slog till i full mm. kraft i Sverige och vi var tvungna att liksom stänga våra gudstjänster? Mm. Ja, alltså vi, vi har ju alltid nya människor på gudstjänst. Ja. Vi, min bedömning är, om man tittar på sista en och en halv månad, så, ja. så är det ju mer människor på gudstjänst nu. Wow, så ni kommer ut starkare? Ja, sen kan man se att det var människor som fanns med i gudstjänstliv, ja. församlingsliv, som inte är där. Ja. Men det har kommit så många nya. Och människor som de kommer på vittnesbörd. Ja. De hör om församlingen. och då är vi ingen. Alltså, vi är ingen så att säga, hip, hip nej, nej. Men vi, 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 <laughs> vi har en... Så att säga, så här vi, är olika ingredienser. Vi betonar evangeliet. Ah. Vi tror på, på äkthet, äh, folklighet äh, äh, och beroendet av den heliga Ande. Mm. Alltså, alltså, både det här med, med Andens gåvor, men också att den helige Andes närvaro till att övertyga. Mm. Äh, och Som du sa här i början, och mitt intryck när jag pratade med dig Christer, det är att den heliga anden drar människor mm. till kyrkan. Mm. Det blir ju inbjuda av vänner, men det kommer alltså helt mm. på egen hand bara och står utanför dörrarna där ja. plötsligt när du är där, eller, ja. eller kommer in på ja. gudstjänst. Eller hur, hur kommer de? Ja, jo, men det, det kan vara på en gudstjänst. Det kan vara att, att vi har öppen kyrka eh, eller att någon är på väg till kyrkan. Träffar en person och den personen förstår att eh, den här människan längtar efter Gud. Mm. Tagit med den. Eh, det är inga köer in, men det kommer en och en. en och en. in. Ja, men jag tror det. Och, det, det är, mm. och, jag, och jag tänker så att det här är ingenting unikt för oss. Utan jag tror att det, det är så här det ska vara. Mm. Det ska vara så här. Det ska vara det naturliga. Inte, inte bara i en Stockholmsförsamling, utan i en församling i Lund eller i Arvika, där Linn kommer ifrån. Du, ja. Christer, vi, vi tar en lovsång mm. och sen så vill jag prata lite kort om påsken med dig. Ja. Vi är mitt i yes. Absolut. Så Låt oss bara få mm. lyssna på en lovsång här. Ja. Så Christer, du mm. har berättat lite grann vad Gud gör i din kyrka. Mm. Eh, vilket år du kom till Folkakyrkan? Det är eh, drygt tre år sedan nu. 2019 då ja. alltså? Ett år innan coronan? Ett, ett, år innan, ett år utan pandemi, två år med pandemi ungefär. Okay. Och Sen är jag ute i pandemin och då har vi ett eh, världskrig, Ja, just just ja, <laughs> Vilken timing vilken miljö! Men ja. det begränsar ju inte vad, vad Gud kan göra. Nej, jag Vi är ju mitt nu i påskveckan. Mm. Och jag kan ju upptäcka, eller uppleva, uppfatta i alla fall att eh, vi lever i en tid i samhället, en tidsanda där man är väldigt progressiv. och mm. Traditioner och högtider, liksom, man vill ha bort ifrån det och man mm. ska liksom bara bygga nytt och nytt. Och mm. Jag kan nästan alltså tycka att det här också påverkar oss kristna, till och med mig själv faktiskt. Att, mm. att, att högtiderna är lite som alla andra dagar. Mm. Eh, vad tänker du som mm. passar om det? Mm. Är, är det så för dig? Är det så för din församling? Mm. Upplevs det så för medlemmar? Är det så för kristenheten i mm. Sverige? Jag ser utmaningar här. Men jag tänker som påsken nu, då, som jag menar är den, den viktigaste kristna högtiden. Mm. <hör> tyvärr är ju påsk så. Då har jag ledigt, jag åker till fjällen. Mm. Det kan man göra för sig. Men jag tänker för oss är det ju att alltså våra, våra, våra kristna högtider är ju alltid tillfällen att förklara evangeliet för människor. Mm. Så Jag tycker att vi behöver återta våra högtider. Ja. Alltså inte för att vi ska liksom, uh, fylla dem med traditioner... Så vi ska liksom... Men inte traditioner viktigt? Då. Nej, nej. Utan vi ska, vi ska ha det liv som ja. de står för. Ja. Men inte traditionen en ram? Jo. jo alltså det beror på vad man menar ja. med tradition. Att man måste göra saker på ett visst sätt. Men alltså, Traditionen av att vi firar påsk, ja, ja den ja. traditionen måste vi ha. Ja. Men jag tänker att vi har de fantastiska möjligheterna att använda påsken för att nå sekulära mm. svenskar. Mm. Därför att det finns ändå en massa symbolik. Fortfarande i våra högtider så finns det en massa symbolik som människor inte förstår. Mm. Jag menar, till exempel det här med ägg. Jag menar, det symboliserar liksom Jesu uppståndelse från de döda. Det, det hade inte ens jag koll på. Nej. Nej, men jag tänker att Vi har möjligheten där att att förklara evangeliet för människor, När vi kan inleda samtal om påsken och vad påskens verkliga budskap är. Men jag tänker också, Christer, så här att vi har ju också, det finns någonting med tradition När Man för över saker till nästa generation, mm. till våra barn. Och att Det är väldigt lätt att ta våra barn för givet. Mm. Jag har fyra barn, eller jag har tre mm. barn. Alla kommer bli kristna. Alltså, judarna är ju väldigt duktiga mm. på sina traditioner. Ja. Så när jag sätter mig och pratar med en mm. jude Precis. Så tänker jag det här, men det här, de är liksom judiska kristna på något sätt. Men så upplever jag mm. att nej, de är väldigt, väldigt säregna mm. för mig som protestant. Mm. <clears throat> Och hur mycket de betonar just mm. eh, de här olika högtiderna. Att det blir det sättet mm. att till nästa generation. Mm. Och de har lyckats i 2000 år att bevara, mm. mitt i all förföljelse. blir vi så karismatiska ibland. att det blir så upplevelsebaserat, mm. det är så, mm. allting måste vara så samtidigt allting måste mm. vara liksom så här... Vi måste beröras hela tiden i nuet, mm. Eh, mm. när det finns någonting bara fast också, att se tillbaks, vad har Jesus mm. gjort? Och sen samtidigt som du säger, fylla det med ett berörande budskap mm. och Behöver som göra Behöver vi inte göra både och? Jo, det, det, det tänker jag också. Ja. Om vi tar vi som karismatiska kristna, vi kan ju ibland Alltså, jag har varit med om förr fallet ja. där man på långfredagen proklamerar Jesu uppståndelse från de döda istället för att faktiskt få... Nu må, måste vi verkligen vara ja. i, det, ja. i, det, i det dramat. det ja. ja. var med i de, de texterna faktiskt mm. stanna upp inför detta att han, eh, han, han bar min synd. Mm. Han, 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 Törekronan pressades ner. Detta att han eh, talar ut, min Gud, min Gud, varför har du mm. övergivit mig? Eller, Fader, din, din, dina händer överlämnar min ande. Det är fullbordat. Och, alltså, vi behöver, behöver stanna inför detta, behöver liksom ja. få, få beröras och att vi liksom ständigt rannsakas. Alltså, vi behöver ständigt bli gripna över detta att jag är frälst. Mm. Att Jesus genom sin död förde mig mm. ur mörkret, att han genom sin uppståndelse förde mig in Gud för mig in i hans sons älskade rike. Att, att få dö med Kristus och uppstå med Kristus till ett nytt liv. – Jesus säger ju med att varje gång ni gör detta förkunnar ni mm. Herrens död till mm. dess han kommer. Mm. Varje gång vi firar påsk mm. så förkunnar vi mm. Jesu verk på korset och uppståndelsen till dess han kommer. Mm. Att vi nog behöver stanna till ah, ja. och värdera ja. också faktiskt traditionerna. Jag faktiskt säga i början att vi har ett sådant förakt mm. allt som är normativt, allt som är tradition, som något det mm. negativt. Mm. Det är ju inte någonting som kom från Bibeln, utan det är det här världens progressiva budskap som även börjar påverka oss. Mm. Och, och så yes. börjar vi upprepa någonting mm. som tror jag tror är väldigt destruktivt egentligen, istället för att säga att traditionen är viktig. Mm. Men som du säger så måste vi förstå varför har vi traditioner, mm. ett budskap. En, Gud har agerat i historien och vi ska komma tillbaka, ett ankare för oss i tron. Mm. Och också att just kontemplera. Mm. Vad gjorde Jesus under den här veckan? Jag brukar mm. som ung, så brukar, jag alltid, jag brukar alltid gå med Jesus passionsspelen på tv. Mm. Mm. Jag brukar alltid titta på dem när jag inte var kristen. Liksom. Och, och, och jag blev berörd av det där faktiskt. Mm. Mm. Eh, det var ju innan Passion of the Christ kom, mm. då, för den kom ju bra mycket <laughs> senare. Än, jag kommer inte ihåg alla, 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 alla olika filmer det var, mm. men man blev berörd. Ja. Eller man hade dokumentärer om de olika dagarna på påsken, och jag mm. hoppas vi kommer ha det nu i år också, mm. att det finns någonting där som, vi som kyrka måste plocka upp, att det här mm. är en styrka att tala om påsken. Mm. Och därför har vi också Påskkonferensen mm. ja. här. Dagarna som förändrade världen. Dagarna som förändrade världen, precis. Mm. Ja. härligt. Mm. Men du, du ska få predika alldeles ja. strax. Nu här. Ja. Och Eh, vad, vad, vad är det för budskap här när vi går in oh. i reklamen, höll jag på att säga. <laughs> men vi har inte reklam på vi har lovsång har stället. Ja, eh, jag ska predika över en text i Lukas evangeliet uh -huh. där Jesus han blir anklagad för att faktiskt vara besatt uh -huh. av uh -huh. och Jesus han förklarar vad som händer när det kommer någon som är ännu starkare mm. än den starke. Mm. Så jag ska tala om att Jesu blod betalar allt, har betalt allt. Eh, ett allvarligt budskap är att den som inte är frälst, det vill säga har fått sin synd förlåten, en upprättelse med Gud, är bunden av djävulen. Mm. Men budskapet som jag har är att där Jesus kommer måste djävulen gå. Just det. Och jag utgår från att eh, du som tittar en del av er är inte kristna och mm. en del av den här orden, lingon som vi har. Mm. Förstår du kanske inte Belsebul? Ja, det? absolut. Det en uh... men irakisk eller Vem är det? <laughs> Belsebul är ju ett av de namnen som Gävlen har. Just det. Uh... Kärt barn har många. Namn. Ja, det här är inte kärna. Nej, inte kärt. Alltså, Jesus anklagas ju för att han med satans kraft uh driver ut de onda andarna. Men så säger så här, om det är med Guds finger mm. jag driver ut de onda andarna, då har Guds rike nått er. Mm. Det intressanta är mm. att Belsebul betyder flugornas herre. Ja, så och en fluga är ju inte så värst mäktig, men de kan vara väldigt irritera någon mm. många mm. och de kan liksom verkligen störa en. Mm. Så det var ju liksom en bild på mm. också hur liksom, onda andra kan verka, mm. plåga människor. Mm. Mm. Men, men, men Jesus är ju han är så mycket starkare. Ja. Så där Jesus kommer, där måste djävulen alltid gå. Mm. Och det här är ett budskap som mm. kan beröra människor. Så nu tar vi lite lovsång ja. och sen så ska Christer dela sitt budskap om det det du vet om. Mm. Mm. duett. Då har jag ju glädjen att få tala till dig ikväll. Du som följer den här Kvällen på Vision Sverige. Och, eh, jag har ett budskap till dig som eh, behöver frihet. <clears throat> till dig som eh, brottas med synd. Du är bunden av synd. Eh, du, eh, du är inte frälst som vi säger i kyrkan. Det vill säga du, du har inte bjudit in Jesus Kristus i ditt liv. Eh, det är särskilt till dig som jag vill vända mig. Men också till dig som eh, kanske är väldigt van vid kyrka, men du har eh, kommit bort ifrån intimiteten med Gud och det har kommit in saker i ditt liv som, eh, som binder dig. Eh, jag har ett budskap till dig att det finns frihet. Det finns friheterna med Jesus. Det finns möjlighet för dig som som inte känner Jesus, att få den här kvällen gå gå ifrån, ifrån död till liv. Ifrån, ifrån mörker till ljus. Jag eh, ska tala ikväll om att Jesu blod har betalt allt. Det är, det är namnet Jesus som är skillnaden. Det är han som gör, hans namn som gör skillnad i människans människas liv. Det är hans namn som är skillnaden mellan mörker och ljus, mellan, mellan död och liv. Och jag vill ta med till en, en, en text i, i Lukas evangeliet. Eh, och Vi landar mitt i det Jesus gör. Eh, vittnesbördet om Jesus det var att han gick runt och gjorde gott och botade alla som var i djävulens våld. Det kan vi läsa om i Apostlärningarna 10.38. Och när vi läser evangelierna så är det ju det som Jesus ägnar sig åt. Han, han kommer med Guds, med, med Guds rike. Han kommer med eh, det goda ifrån Fadern till en, en värld som är i den ondes våld. Till en värld där, där eh, djävulen som Jesus i Johannes evangeliet kallar för en tjuv som, som skäl, slaktar och dödar. Kontrasten till det Jesus gör är ju enorm. Därför Där han kommer där blir människor satta fria från synd. De blir helade, de blir befriade från onda andar. Och Jesus han uppväcker också döda. Så att Det är ett glädjens budskap, och det är det vad påsken handlar om. Kanske är det så att du som tittar, du har inte koll på påsken. Du kanske tänker att det är bara en av ledigheterna under ett år. Men påsken är de dagar som förändrade världen, som förändrade allt, som, som gav oss människor möjligheten till att få frid med Gud, till att få vår relation med vår skapare upprättad. Så följ med mig till en, en text. Eh, har du en bibel hemma så kan du leta fram den. Eller eh, om du eh, har tillgång till mobiltelefon så kan du söka på bibeln så kan du slå upp detta och läsa tillsammans med mig. I Lukas evangeliets elfte kapitel så läser jag där ett antal verser framåt. En gång drev Jesus ut en ond ande, det är från vers 14, som var stum. När den onde anden hade fört ut talade den stumme och folk var förundrade. Men några av dem sa, det med hjälp av Belzebul. Det onda andarnas furste, som han driver ut andarna. Andra ville pröva honom och begärde ett tecken från himlen av honom. Men han visste vad de tänkte och sa till dem, ett rike som är splittrat blir ödelagt och hus faller på hus. Om nu Satan skulle vara splittrad och i strid med sig själv, hur kan då hans rike bestå? Ni säger att det är med hjälp av Bälsebull jag driver ut de onda andarna. Men om jag driver ut andarna med Bälsebull, med vem driver då era söner ut dem? Det blir alltså era domare. Men om det är med Guds finger jag driver ut de onda andarna, då har Guds rike nått er. Och nu kommer jag till det som är mitt ärende ikväll. När den starke beväpnad vaktar sin gård får hans ägodelar vara i fred. Men kommer det en som är ännu starkare och besegrar honom, då tar han ifrån honom alla de vapen som han litade till och fördelar bytet. Det var alltid uppståndelse runt Jesus. Det var fascination. och... Men vi märkte också här att människor blev, blev arga. Eh, det går inte att vara neutral inför Jesus. Jesus säger också så här i versen efter. Han säger så här. Den som inte är med mig, den som inte är med mig, är emot mig, och den som inte inte med med mig mig. mig är är emot Och samlar skingrar. Jesus säger någonting oerhört här när, när han står anklagad för att det, det han gör, det, det är djävulens verk. Men det är en enorm kontrast på djävulens verk och det som Jesus gör. Det djävulen kommer för att göra i människors liv, det är att stjäla, slakta, döda, ödelägga. Jesus kommer för att ge liv och liv i överflöd. Och han säger så här. Om det är med Guds finger jag driver ut de onda andarna, då har Guds rike nått er. Då har Guds rike nått er. En fråga man behöver ställa sig. Varför behöver en människa bli frälst? Varför behöver en människa eh, tillgodogöra sig det som Jesus gör på korset? Det som påsken handlar om. Jo, Anledningen är, det är mitt, min första punkt här ikväll. Det är att den som inte är frälst det vill säga, den människa som, som lever i mörker är i djävulens våld. In i, I berättelsen Jesus har, han säger när den starke beväpnad vaktar sin gård får hans ägodelar vara i fred. Jesus talar om djävulen som den starke. Varför är inte människan fri? Alltså människan skapad till Guds avbild, skapades med en frihet att, att leva för Gud. Det är där friheten ligger. Eh, men människans frihet gick förlorad. Människans värdighet, människans härlighet gick förlorad, säger Bibeln, när hon syndade mot Gud i Edens lustgård. I romabrevet i Nya testamentet så skriver Paulus att alla människor har syndat och saknar härligheten från Gud. Och Jag har funderat på hur skulle egentligen människan vara från början? Bibeln talar om att det var en härlighet som gick förlorad. Jag tror att, att, att det som var över människan det var något oerhört starkt och kraftfullt. Det är det vi ser när vi läser evangelierna och, och, och läser om Jesus. Så Jesus var ju 100% procent Gud, Guds son. Men han var också 100% procent människa. Alltså människa fullt ut, men utan synd. Så den mänsklighet som, som Jesus också vandrade i det var med den härlighet som, som människan hade från början. Så människan är inte fri. Det är detta som är att, att vara i, i djävulens våld. Och det som också gick förlorat, förutom denna härlighet, detta vackra över människan, som vi kan, vi kan se spår av i människan idag, därför att människan är kapabel till det som är gott. Människan, jag tänker på det som sker runt om nu i Europa med all den, den kärlek och det man ställer upp för det ukrainska folket. Att människan gör det, det beror på att man är skapad till Guds avbild. Men det är något mycket allvarligt som har hänt med människan. Människan, i, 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 i syndafallet, förlorade sin identitet som, som Guds barn. Människan levde i en omedelbar närvaro, intimitet med Gud. Människan skapades för denna intimitet och den, den gick förlorad. Människans identitet av att vara... Eh, att gå med Gud, det var människans identitet. Den gick förlorad. Och, och istället säger Bibeln att människan kom in under, under djävulens herravälde. Det är det som händer i den lustgåva. När människan äter av denna förbjudna frukt och människans ögon öppnas och människan blygs inför Gud, blir rädd för Gud, blir rädd för, för den som har skapat henne. I Första brev står det att hela världen är i den, i den ondes våld. Det allvarliga med, med synden som kom in och skiljer människan och Gud åt är att, att människan faktiskt blir delaktig i djävulens uppror. Och det innebär att, att människan blev Guds fiende. Det står så här i, i Romabrevets femte kapitel, vers 10. Om, för om vi som Guds fiender blir försonade med honom genom hans sons död hur mycket mer ska vi då inte som försonade bli frälsta genom hans liv? Är det allvarligt med människan? Måste en människa omvända sig? Detta med synden är ju ett hjärteproblem, det är människans hjärta. Och Jesus säger så här i Markus Evangelius sjunde kapitel att det är inifrån, ur människans hjärta, som de onda tankarna kommer. Så det är ett hjärteproblem och det som gör att människan gör eh, hemska saker det kommer av denna synda natur som människan har blivit delaktig av. Författaren C.S. Lewis, som har skrivit mycket och har mycket böcker om kristen tro. Han som själv var en ateist som blev ofrivilligt... Han var tvungen att erkänna att Jesus Kristus är Gud. Han hade inget alternativ. Han var tvungen att omvända sig. Han skriver så här i en av sina böcker och Jag säger på engelska och ska försöka översätta enkelt till, till svenska. Han skriver så här. Fallen man is not simply an imperfect creature who needs improvement. He is a rebel who must lay down his arms. Alltså Människan är inte bara en, en ofullkomlig varelse som behöver bättring. Utan att människan faktiskt är rebellisk mot sin skapare och måste böja sig inför sin skapare. Så människan behöver omvända sig från sin synd. För att det allvarliga med synden det är att den har fördärvat människan på alla områden och gjort henne till en fiende. Men då, varför förstår inte människan sin situation? Kanske du tittar på det här och du förstår inte vad jag talar om. Uh, det beror på att människan är andligt död och människan vet inte att hon är en syndare. Paulus skriver så här i Andra Korinthierbrevets fjärde kapitel. <klarar> Den här världens Gud har förblindat de otroende sinnen så att de inte ser ljuset som strålar från evangeliet om Kristi härlighet. Han som är Guds avbild. Det är inte konstigt att människor lever som de gör. Att människan syndar och beter sig. Lever gudlöst. Det är, för att det är människans natur genom syndafallet. Människan känner inte till rättfärdighetens väg och kan inte leva rättfärdigt inför Gud. Därför att hon har en natur som har gjort henne till en fiende till Gud. Och det blir ingen förändring i en människa förrän Gud kommer till en människa med sin ande och övertygar henne om synd. Och kommer med sin nåd och Guds nåd i Jesus Kristus uppenbaras för en människa. Innan dess så är människan bunden. Människan kan inte bli fri från sin synd. Människan kan inte Anta ett, ett förbättringsprogram. Det är, för att det är ett allvarligt tillstånd i människan. Hon är en syndare och hon behöver Guds hjälp till att bli förvandlad. Och det är det här som Bibeln talar om, att, att människan blir född på nytt. Det sker en, en ny andlig födelse. Människan blir född på nytt av den, den helige Ande. Och det, är det, som, det är det som förvandlar allt. <här> Uh, en av de första som jag fick leda till Jesus här i Stockholm... Det är nästan exakt tre år sedan på dagen. den Det är några dagar sedan, tre år sedan Alexander, uh, som har varit med mig här i tv-studion och berättat om sin omvändelse till Jesus. Alexander, som var en vanlig sekulariserad svensk som uh, hade ett, ett bra jobb och god inkomst och hade allting men var Tom på insidan. Och eh, Denna, denna, denna tomhet driver honom till kyrkan. Och han hamnade på en gudstjänst i vår kyrka för exakt nästan tre år sen. Han, han kom in i vår kyrka. och En, en vän till mig, som är medlem i kyrkan, Stefan, han, han predikade den här söndagen. och Han predikar om att det som ska utmärka en, en kristen församling eh, 2019, som det var då eh, är det som den församling som vi möter i Apostlagärningarna med under och tecken och omvändelser. Och där sitter Alexander. och Han berörs av allting som händer i gudstjänsten. Och han får erfara Guds närvaro. Och jag, jag går ner till honom, jag går fram till honom och hälsar på honom. och Vi börjar samtala, vi sätter oss där med en kopp kaffe. Och, och så ställer jag frågan till honom, och det blir helt avgörande. Jag ställer frågan till honom. Och jag säger så här. Vad ser du, Alexander? Det var en mycket märklig fråga att ställa. Jag tyckte, var, Kristen, vad säger du nu? Just då, när jag säger de här orden, så, så ger den heliga Ande honom en bild. Och Han ser ett, ett rum och det är en dörr in där. Och I det här rummet finns alla hans synder. Och Det här delar han med mig. Och så säger han så här. Jag vågar inte Gå in där. Men jag visste en som vågade gå in i det rummet, och det är Jesus. Jesus kom för en sådan som Alexander. En syndare som behövde Guds nåd i sitt liv, behövde detta frälsningsunder. Och jag, jag säger så här till Alexander. Att, Vill du att Jesus ska ta dig i handen och gå in i det här rummet? Och det ville han. Och där och då så får vi be tillsammans och där, då landar himmelriket i hans inre och han blir helt uppfylld av denna närvaro som är Jesus. Den som inte är frälst är djävulens våld. Det sista då, ett par minuter till. Där Jesus kommer måste Djävulen gå. Tillbaka in i evangelieberättelsen i, i Lukas 11. Där Jesus säger så här om den starke. Säger han, Men kommer det en som är ännu starkare och besegrar honom. Då tar han ifrån honom alla de vapen som han litade till och fördelar bytet. Vad är det som händer när en människa får höra evangeliet om Jesus? Evangeliet om riket. När vi talar om evangelium så, så handlar det ju om, om Guds herravälde. Uh, Gud är kung. Och När han får komma med sitt rike till en människa och en människa öppnar sig för det riket. Då kommer Guds herravälde in i den människan. Det innebär alltså att det utgår himmelsk kraft. Det är nånting helt annat än det som finns i den här världen. Det är Nånting helt annat än det som djävulen gör med människor. För himmelens kraft, Jesu närvaro, förvandlar. Därför kan Paulus säga som han gör i Romabrevets första kapitel. Han säger så här. jag skäms inte för för evangeliet. Det är en en var och som tror. skäms Guds kraft till frälsning för var och en som tror. Jesus sa att han drev ut de onda andarna med Guds finger det vill säga med den helige Ande. Och det är samma Jesus idag, det är samma helige Ande idag. Och Evangeliet om Jesus är detsamma. Det är samma kraft till frälsning då som nu. För några veckor sedan så sitter jag i samtal med en man och en person som har levt ett mycket, ett mycket mörkt liv och röt sig i kretsar med mycket av mörker och djävulskap. Och, eh, han hade blivit utsatt för förbannelse som hade talats ut över honom. Och, eh, det här hade bundit honom. Han var, han var livrädd. Eh, när han delade det här med några kristna, mig och några stycken till och, eh, då delade jag en vers från evangeliet Någonting som Jesus säger om sig själv. Och det här gör skillnad. Jesus säger så här i Johannesevangeliets 8 kapitel, vers 36. Om nu sonen befriar er, blir ni verkligen fria. verkligen Och Omedelbart så bryts den här förbannelsen över den här mannen och han blir fullständigt fri att kunna följa Jesus fullt ut. Det där som händer då evangeliet om Jesus proklameras och det är vad som görs den här kvällen. Det finns hopp för dig, vem du än är. Vad du än är bunden av i ditt liv, hur långt du anser det vara från Gud. Jag vet att djävulen, han, han ljuger. Jesus kallar honom för lögnens fader. Jag tror att, att han ljuger för någon av er ikväll. Att det finns ingen frälsning för dig. Att de synder du har begått, det finns ingen förlåtelse för den synden. Jag har ett budskap till dig. Det finns förlåtelse för din synd. Det spelar ingen roll hur mörk din synd är, hur grov din synd är. Uh, det finns förlåtelse. Det finns ett nytt liv för dig. Det är det här som påsken handlar om. Jag ska avsluta med ett bibelord. Kolosserbrevets första kapitel och jag har redan antytt det här bibelordet. Men det är så pass viktigt det är för att Jesus sätter inte bara en människa fri från mörker utan Jesus för den människan in i Guds rike. Syftet med ditt liv är att du ska följa Jesus. Det står så här i första kapitel vers 13. Han har frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i sin, son, i sin älskade Sons rike. I honom är vi friköpta och har förlåtelse för våra synder. Innan en människa blir frälst, hon kan inte leva för Gud. Hon kan inte leva rättfärdigt. Men frälsningens under förändrar naturen i en människa därför att den heliga Ande kommer in. Och Den heliga Ande gör det som är Guds vilja och det blir möjligt för dig att kunna göra Guds vilja. Sverige är ju ett av världens mest sekulära länder. Och Stockholm, där vi sänder från ikväll, det är ju kanske världens mest sekulariserade storstad, huvudstad. Men människor möter Jesus till frälsning. Jag ska avsluta med att berätta en väldigt färsk berättelse. Jag önskar att jag kunnat visa upp en bild här, men jag gör inte det av integritetsskäl. In, in, integritets men igår så, så döpte vi en deltagare i vår alfakurs. Vi kan kalla henne för Anna. Anna hamnade på vår alfakurs i, i folkmöteskyrkan, därför att en, en ny vän berättade för henne om Jesus och vad Jesus gjort i hennes liv och berättade om alfakursen och Anna blev nyfiken. och... Och kom på Alpha kursen och första kvällen hon kommer så säger Anna så här... att jag, jag tror inte ens att Jesus har existerat. Men jag visste att bara hon kommer in i kyrkan, i den här miljön så kommer den heliga Ande att göra sitt verk. I går avslutades kursen, och verket är Herrens. I går döptes Anna. Inför gruppen av, av deltagare så bekände hon sin tro på Jesus Kristus. Hon hade kommit till tro på att den Jesus som Bibeln talar om har existerat. Men inte bara existerat, utan han dog på korset för hennes synd. Och han uppstod ifrån de döda för att hon skulle få ett nytt liv. Så Igår klev hon ner i vattnet i vår dopgrav i Folkungakyrkan som vi använder allt mer. Och där fick hon begrava sitt gamla liv och uppstå till ett nytt liv i gemenskap med Jesus Kristus. Det här händer i Stockholm och det här kan hända dig just nu. Jag vill avsluta med att be en bön. Jag vill be för dig som, som tittar. och Under predikan och har du fått en sån längtan efter Gud. Och jag har goda nyheter till dig. Gud längtar efter dig. Så nu ber jag. Tack Jesus för din närvaro här i denna sändning. Jag tackar dig för den människa som just nu öppnar sitt hjärta för dig. Du kan be med mig. Säg efter mig. Jesus, jag behöver dig. Jesus, jag vill att du förlåter mig min synd. Jesus, jag tror att du dog på korset för mig och för min synd. Jag tror att du uppstod ifrån de döda och lever idag. Jesus, jag bekänner dig som min Herre och min frälsare. Jag tar emot dig i mitt hjärta. Kom in. Om du bad denna enkla bön med mig och du bad den med ett ärligt och uppriktigt hjärta så kan jag garantera dig att din synd är förlåten och du är ett Guds barn. Gud välsigne dig. Så välkommen tillbaka in här i studion igen och du som kände att det här budskapet som Krister delade om att Jesus kan sätta dig fri från alla plågor. Du kan gärna ringa till vårt callcenter, som du ser numret kommer upp här just nu. Och om du känner att du vill prata med någon, om du har fler frågor, om du vill att de ska be för dig eller om du känner så att ja, men jag vill bli kristen, jag behöver lite hjälp nu, hur blir jag kristen? vilka steg ska jag ta? Så kan du ringa callcenter och människor kommer att svara där och vara ett stöd för dig och hjälpa dig med det du behöver hjälp med. Så ring det här numret ifall du behöver förbön, vägledning eller någonting annat som du behöver känna att du behöver prata med någon människa för att få hjälp. Så Gud välsigne dig. Nu kommer vi att få ett samtal här, eller vi ska ringa ett samtal till Albanien. Och där har vi Fredrik som då delar ut matpaket som vi har samlat ihop här på Vision Sverige. Det är ett matpaket som räcker med mat i ungefär en hel månad. De kostar 500 kronor styck. Det är ju så att coronan, coviden, har slagit väldigt hårt på världen och i synnerhet fattiga länder. Och jag var själv med här i höstas tillsammans med Soran som leder våra program i Göteborg. Och vi delade ut eh, kläder, skor, skolböcker, ryggsäckar till eh, barn som skulle börja skolan i Albanien. Jag kommer inte ihåg exakt hur många paket vi hade, men vi hade flera hundra paket. Och, eh, eh, människorna har väldigt stora behov där borta. Vi, vi, de sa att ungefär 80 procent av människorna, de vuxna, var arbetslösa. Så det är väldigt, väldigt svårt och det är fantastiskt att vi kan sträcka oss ut och hjälpa människor där. Så nu ska vi gå över till Fredrik här och se vad han säger och berätta om vilka upplevelser han har i Albanien. Välkommen in Fredrik! Tack så jättemycket! Vi är här jag och Emanuel Johansson och vi står utanför församlingen Hopp för skåders kyrka och vi har själv fått vara med och dela ut de paket som ni har varit med och gett till. Så vi vet att de kommer fram och idag har vi delat ut ett antal paket i familjer. Vi har fått komma in i deras hem, vi har fått be för många utav dem. Första byn som vi var till 100 muslimsk, eller ja, det finns en kvinna som har kommit till tro på Kristus där och som församlingen har hjälpt i många, många år. Um, men, och Vi fick besöka många av hemmen där också och dela ut de här matpaketen. Det, det har varit väldigt, väldigt roligt att få se. Det är inte roligt att se människors nöd och människors utsatthet men det är väldigt kul att få ge en kartong med någonting som ni har med att samla till och som blir som ett hopp om en annan framtid. Så det har varit en väldigt bra dag. Och när du säger kartong, vad innehåller den här kartongen? Den här kartongen som ni har med och samlat till det innehåller olja, det innehåller mjöl, ett antal paket mjöl, salt, jäst, yes, eh, spaghetti, ett antal sådana basvaror som de kan ha för att laga sin egen mat och baka och få en bra påsk helt enkelt. Just det. Jag sa att eh, paketet räcker en hel månad, men det kanske var överdrift. Jag vet inte, hur, hur, hur mycket mat är det i sådana här paket till en familj på fyra, fem Familjemedlemmar. Ja, det, är, det, är väldigt, det är svårt att veta liksom, beroende på hur man, hur man lever sitt liv och sådär. Men det är ju fyra paket mjöl och det är ett antal paket ris och pasta och sådär. Så det är klart att det är bra basvaror för, ja det kanske är en månad. De, de tänker så och det är säkert så. Så att beroende på vad det är för hushållning och mathushållning så, så det, det räcker en månad, det tror jag. Just det. Och det är inte så att de inte har någonting alls de här familjerna. Så att man bara äter en månad, kanske räcker, eller, det här paketet i en månad men om man blandar ihop det med det övriga så kanske det räcker både två och tre månader, eller? Jo, det kan det säkert göra. De, de har ju En del har lite små sidoinkomster. De samlar på plast en del, de försöker sälja och de, de försöker åka iväg till grannlandet Montenegro. Det var vi en familj som hade en som hade kunnat jobba lite grann och sådär. Men det, det är påvert och smått och det, det är liksom Ja det, det är väldigt begränsat. Sen har vi också sett att i många av de här familjerna så har man sjukdomar. Vi var inne i ett kanske 10 kvadratiskt hus idag där det bodde var det fyra barn, eller tre, tre eller fyra barn och två föräldrar. Och där det är så trångt så att eh, pojken hade ju kommit åt en ugn där, alltså en, en spis och fått ganska allvarliga brännskador. Och nu har han legat en månad i den där sängen. Så att det är liksom många saker, många intryck idag utav hur hur utsatta människor kan vara. Och särskilt utifrån olika sjukdomar och fängelse fängelse eller inte fängelse, men, men sjukhusbesök och olika situationer som har gjort att man har hamnat här. Så att, eh, ja, det, det har varit en, en stark dag på olika sätt. Men, men Vad blir reaktionerna när ni kommer till en familj med de här paketen? Ja, det är ju stor tacksamhet. Vi kom ju till den här första dagen med en liten, en liten dam som kunde inte sluta tacka oss för detta och, och känner sån tacksamhet. Hon vet att det att hon har bett har gjort att hon har fått ett nytt hus och fått mat för dagen. Så det finns en väldig tacksamhet när vi kommer. Och sen uttrycker man olika behov i olika situationer. Men man kan också se en del människor som börjar fått ljuset. Det här ljuset som, för, för de går, den här församlingen åker ut varje månad till vissa av de här familjerna. Så man ser hur evangelium liksom äter sig in i deras liv och förändrar och skapar ett, en ljusare blick och en varmare, ett varmare leende. Och, och sen vet Gud hur långt de har kommit i sin resa. Mm. Så att det känns väldigt gott. Så vad ni gör nu det är att ni hjälper församlingen där att både predika evangelium men också praktiskt hjälpa människor i deras konkreta behov. Ja, Vi kände i morse att vi skulle försöka ge någonting uppmuntrande till varje familj vi kom till. Så vi bad verkligen Gud om att ge oss olika ord. Så idag har vi pratat i flera ställen om att Jesus är det bröd som ger liv och som inte tar slut. Mm. <laughs> Så det har vi liksom förmedlat till flera av de här familjerna nu. Och, eh, vi försöker hjälpa till med både att packa kartonger och åka ut eh, och hjälpa till med de här 300 kartongerna som de ska dela ut nu. Så att det, det är ett ganska digert jobb den här veckan. Och hur många paket sa du att det var? Ja, jag har förstått att man har fått ihop eh, till 300 kartonger med mat. Eh, det var den senaste rapporten jag fick från pastorn här. Just det. Så att det är de som ska ut. Vi har varit med och packat. De packar de sista kartongerna. Vi packade 67 kartonger igår, de packade 100 stycken idag och nu ska ju allting försöka få, fås ut före påsk. Så att det, är liksom, ja, det är bråda dagar. Fantastiskt. Och varje paket kostar ungefär 500 kronor, så det samlas ja. in 150 000 kronor. Alltså. Ja, jag, jag vet inte på alla håll och kanter de har fått in de här pengarna. Det, det har jag inte koll på. på Det sättet. Det vet pastor Kohl är bättre, mycket bättre än mig. Så att, men men det, det är den rapport jag har. Ja, det mm. känns fantastiskt. Mm. Går det fortfarande att ge till det här? Ja, det går alltid att ge. Jag vet att från vår församling i Gävle så ger vi ju för akut hjälp lite hela tiden för att de åker ju ut varje månad till vissa av de här familjerna som inte har. Jag pratade med en av pastorerna idag. Socialtjänsten här kan inte hjälpa de här familjerna, utan det är mm. den här församlingen som bär ett antal familjer. För något år sedan så hade de ett projekt där de hjälpte 800 familjer i Skåder. Och tänker man då 800 gånger Eh, fyra så är det liksom över 3000 personer i den här staden som får hjälp genom den här församlingen. Så att ger man pengar så går det fram, det är väl det jag kan säga. Och som vi vet gör ett stort intryck och avtryck i en, en stad med mycket muslimsk närvaro och, och annat där man inte vet om vem Jesus är. Så att det, det funkar, det är faktiskt ett, ett hopp för församling. Och du som tittar på det här programmet, du kan ha kvar Fredrik, du som tittar på det här programmet, du kan faktiskt vara med och ge just nu. Och du ser de olika alternativen, hur du kan ge. Du kan swisha, du kan vipsa om du är i Norge och du kan ringa in eh, och ja, ge här, ge, få ett bankgironummer och så. Eh, så att det finns olika sätt du kan ge. Och vill du ge ett helt paket själv, eh, då kostar det 500 kronor. Som motsvarar då ungefär vad det motsvarar ungefär en månads konsumtion. Men som sagt, de har ju andra inkomster. Det kan räcka både två, tre och kanske fyra månader. Vad vet vi? beroende beror på hur vi hushållar med det här. Och eh, du som känner att jag kan inte ge 500, du kanske kan ge 200. Du kan ge 100 kronor. Eller du kan ge 50 kronor. Du kanske kan ge 20 kronor. Du kanske själv känner att jag har knappt någonting. Men jag kan göra mitt lilla, lilla. Jag kan komma med mina koppar skärvor. Och så kan du ge och tillsammans med andra så blir det ett paket kanske. Och Du som känner att ja, men jag kan ge många paket, jag kan ge 10 paket, jag kan ge 5 000 kronor eller vad det nu är som läggs på ditt hjärta. Vi kan vara med och hjälpa de här människorna i Albanien som är en av Europas absolut fattigaste länder. Och precis som vi nu sträcker oss ut till Ukraina och verkligen gör en skillnad så kan vi också göra skillnad i Albanien. Det är fantastiskt att vi kristna i Sverige och i Norge och var du nu än sitter och tittar på det här vi kan vara med och bära tusentals och åter tusentals människors liv. Som är skillnad mellan väldigt svår misär och i alla fall någorlunda dräglig situation. Eh, där kan du och jag göra en skillnad. Och vi har blivit välsignade av att vi lever i ett välmående land. Att vi har mat på bordet, att vi har värme i vårt hus. Att vi har flera andra saker som de här människorna inte har. Så låt oss dela med oss till de här människorna. Så eh, där har du de här uppgifterna du behöver för att ge. Har du någonting att säga till, till tittarna här innan, innan vi tackar för oss, Fredrik? Hur länge ska du fortsätta? Nej, nej. Hur, länge, hur många dagar har ni kvar att dela ut? Vi stannar kvar över påsken här, så får vi se hur många dagar vi ska med och dela ut och så ska vi umgås med församlingen. Vi har nyss varit på Bibelstudion, väldigt inspirerande om Daniels bok och, och lite sånt där. Så att det, Vi har ju det här som vår vänförsamling från Hedvigslundskyrkan, så det känns gott att få vara här igen efter flera år som pandemi. Så jag kan bara hälsa att, att det, är en, det är en församling som fungerar, som tar Jesu uppdrag på allvar och som får dem en limpa så delar de den och delar ut hälften, minst hälften av det de får. Ja Det är ju verkligen så, Fredrik. Jag som sagt var ju där nere i är med Soran, och Man märker att det är ju verkligen en församling och, och människor i den här kyrkan som verkligen känner för människor som lider och ja. som inte kan sitta still i kyrkan bara och lyssna på fin undervisning och härlig lovsång. Utan de måste ut i eländet, eländet och göra det Jesus sa, tänka på den mina, denna mina minsta. Amen. det är mm. precis så det fungerar här. Det är väldigt inspirerande. Och det, det, det tar man med sig hem varenda gång och blir inspirerad för att göra saker hemma. så att det, det kan jag rekommendera att åka ut och, och bara se hur arbetet funkar. Jättebra. Tack Petrike så jättemycket Fredrik och Gud och ja. din... Vad heter din vän här nu? Emanuel. Emanuel, ja. Tack så mycket Fredrik och Emanuel för ja. vad ni gör där nere. Att ni har åkt ner och delat ut alla de paketen från alla tittarna och givarna från Vision Sverige. Guds välsignelse och hälsa dem allihopa från oss här i Vision Sverige. Det ska vi göra. Tack så. ni ha. Tack! Så vi ska ta och eh, lyssna på en lovsång till och sen så ska jag dela ett budskap om de sju gånger som Jesus utgör sitt blod på vägen till korset. Välkommen till Vision Sveriges påskkonferens som heter Från död till liv. Vi firar påsken tillsammans här och vi har haft Krista rosa som har delat ett starkt budskap om vad Jesus kan göra i människas liv. Och vi har hört en direktrapport ifrån Albanien hur vi tillsammans här i Sverige har samlat pengar och de där nere delar ett matpaket till människor i nöd. Det är evangelium i praktiken. Men jag ska dela idag om eh, hur Jesus göt sitt blod för oss. Vi kan se här, eh, vi ser brödet här vid bordet bredvid. Er. Vi ser vinet som är en eh, bild, eller det, det, det vi ser att det här representerar nattvarden. Och eh, i nattvarden så blir vi påminna om Jesu död. Och Jag skulle vilja läsa från första Korinterbet kapitel 11 och vers 23-26. Jag har själv tagit emot från Herren vad jag meddelade er. Den natt då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa, detta är min kropp som är utgiven för er. Gör detta till minne av mig. På samma sätt tog han bägaren efter måltiden och sa, denna bägare är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni dricker av den, gör det till minne av mig. Så, så ofta ni äter detta bröd och dricker av denna bägare förkunnar ni Herrens död. Tills han kommer. Så i centrum av förbundet och i centrum av påminnelsen av förbundet, alltså själva nattvarden, så förkunnar vi Jesu död. Men inte Jesu död som ett slut, som det är för andra människor. När någon människa dör så är det slut och så har man bara ett minne av den människan. Utan Jesu död är någonting annat. Jesu död är en kraft till att föra in oss i en ny relation med Gud. Framförallt för en människa, för oss alla egentligen, som har varit borta från Gud. Genom hans död så öppnas dörren så vi kan ha gemenskap med Gud. Och Han säger här att den här kroppen är utgiven för er och att vi ska bryta brödet och vi ska dricka vinet som, är, som en, en, en symbol eller en bild för hans blod. Och du vet när människor, har bygger, sin, när människor bygger sina riken, vi kan se historien när människor har byggt sina riken så har de byggt det på att utgjuta någon annans blod. Och vi ser just nu hemska saker som händer i Ukraina som berör oss alla väldigt illa. Hur någon, vi vet ju vem han är, Putin i Ryssland vill expandera sitt inflytande och han vill göra det på bekostnad av ukrainska människors blod och även sitt eget folks blod. Och så vill han bygga liksom ett rike, han vill utbreda sitt rike. Det är liksom vad världen gör. Men Jesus när han bygger sitt rike så utgjuter han inte någon annans blod. Han utgjuter sitt eget blod. Där är kraften till grunden för hans rike. Och världsliga ledare i historien har brutit ner andras kroppar och byggt sin värld och sitt kungarike på det. Men Jesus låter sin egen kropp brytas ner för att bygga sitt rike. Och Varje gång vi dricker av bägaren och tar del av hans blod och bryter brödets, hans nedbrutna kropp, så proklamerar vi Jesu återkomst och hans offer på korset. Och Det riket är inte byggt på visdomsord eller livsläror eller världsbilder, utan det riket bygger på en handling som bröt syndens och djävulens makt. Eh, en kraft som inte vi kan ta på konkret men som finns inom oss och får oss att agera på ett destruktivt sätt. En kraft utom oss av en ond kraft som påverkar oss och vår omgivning till att bryta ner oss från utsidan. Det här som bryter ner oss från insidan och utsidan det kom Jesus för att befria oss ifrån genom sin död på korset. Och I Hebreerbrevet 9 och vers 12 till 14 så står det om att han har gjort det här genom kraften i sitt blod. Och jag ska läsa för er här vad som står dessa mäktiga ord. Så gick han, alltså Jesus, en gång för alla, alla in i allra heligaste, inte med bockars och kalvars blod. Någonting som är ett substitut, någonting som någon annan har offrat. Utan med sitt eget blod. Och vann en evig återlösning. Tänk bara själv när du utgjuter blod, du kanske skär dig i fingret. Den här chocken du får uppleva när ditt blod börjar utgjutas. Det är som att liksom livet, ditt liv finns i det här blodet. Om det här blodet töms ur din kropp så lever du inte längre. Tack vare det här blodet som pumpar runt och syresätter hjärna, och organ, och hud och allt liksom muskler. Tack vare det så lever du och jag. Utan blodet skulle vi inte ha liv. Och Det är vad Bibeln säger, att blodet, där finns livet. Och så står det så här, om nu redan blod av bockar och tjurar och aska från en kviga, stängt på den orena, helgar till yttre renhet, hur mycket mer ska då inte Kristi blod rena våra samvete från döda gärningar så att vi kan tjäna den levande Guden. Ty Kristus har genom den evige frambrutit sig själv som ett felfritt offer inför Gud. Och På korset så händer det som man kallar för det saliga bytet. Jesus blir en förbannelse för oss så att vi ska bli välsignade. Det står om det i Galaterbrevet kapitel 3, 13-14. Att förbanna det var och en som hänger på ett kors. Han blev förbannad för våran skull, för att vi skulle bli välsignade. Han bytte vårat mörker med sitt ljus. Och eh, I, i eh, Tredje Mosebok kapitel 14 så står det om den spetälske, den som var förkasta, den som var oren. På den här tiden var så att hade man spetälska så eh, ville andra människor inte vara i ens närhet. för Det var en sån hemsk sjukdom där kroppsdelar föll av, och fingrar och tår och armar och såna saker faller av och, och man kan få en sån här flagn i hud. Och liksom, det är en väldigt hemsk sjukdom. och eh, De här människorna var utstötta, de levde i spetälskekolonier, de fick inte ha del av gudstjänsterna. De blev utkastade från sina familjer. Och, och Det här är en bild på vilka vi är när synden har kommit in i vårt liv. Och det sätt man kunde rena dem på det var att man offrade ett hel offer och så tog man blodet och rörde vid den högra snibbe, örsnibben, vid den högra tummen och den högra stortån. Och så stänkte man olja sju gånger inför Gud. Och så Under sju dagar så var den här processen och på åttonde dagen så var man ren. Det här var liksom Guds helande för en spetälske. Att komma tillbaks in i gemenskapen med Israels folk, till sin familj och till gudstjänsten inför Gud. Och På samma sätt som den, den spetälske sju gånger i sju dagar behövde för att processas och bli ren och fri, ren och hel. Så utgöt Jesus sju gånger sitt blod i försoningsprocessen. Från det att han instiftade eh, det nya förbundet på skärtorsdagen. Genom att han instiftade nattvarden och att detta är det nya förbundet i mitt blod. Och sen så börjar han direkt efter nattvarden så börjar han utgjuta sitt blod och gör det ända fram till dagen efter då han dör och han ropar ut det är fullbordat. Låt oss titta på dessa sju tillfällen. Det första tillfället är i Getsemane. Där han ber till Gud att han ska slippa att, eh, slippa att gå till korset. Och Vi ska läsa dessa ord från Lukas 22, och vers 42-44. Då står det så här. Fader, om du vill så tag dina kalk ifrån mig. Men ske inte min vilja utan din. Då visas en ängel från himlen och gav honom kraft. Han kom i svår ångest och bad allt ivrigare och hans svett blev som blodsdroppar som föll ner på marken. Ingenstans i Nya Testamentet kan vi läsa om att Jesu blod kommer ut ur hans kropp. Inte någonstans. Här är första gången som vi hör att hans blod kommer ut ur hans kropp. Jesu blod var inte bara ett vanligt blod, utan det står i apostlärningarna säger Paulus, att Gud själv köpte oss fria genom sitt eget blod. Så det blod som Jesus utgjuter ur sin kropp är inte en människas blod, det är Guds blod. Och för första gången så utgjuts detta blod i ett semane. Och varför utgjuts det här blodet då? Jo, det representerar olydnaden och egot. Det var i en trädgård som den första Adam genom olydnad och självupptagenhet blev utkastad från trädgården och synden kom in i världen. Jesus kallas den andra Adam. Och här är den andra Adam, han är också i en trädgård. Han är i en olivträdgård, i ett semane trädgård. Och här, istället för att vara olydig, Och istället för att vara illojal och inte lyssna på Guds ord, att inte underordna sig vad Gud har sagt, så tar han här och representerar, när han ute sitt brod, så bryter han Roten till synden. Och det var att vi alla gick vår egen väg. Jesaja 53 så står det så här. Och vi vik alla vilse som får. Var och en gick sin egen väg men all vår skudd lade Herren på honom. Här går inte Jesus sin egen väg. Han går Guds väg och säger ske inte min vilja. Ske din vilja. Och så utgjuts hans blod och bryter olydnaden, upproret mot Gud över våra liv. Syndens rot. Det är första gången blodet utgjuts representerar din och min olydnad, uppror mot Gud. Den andra gången som Jesus sen utgjuts blod som vi kan läsa om i kronologisk ordning. Det är när han sen kommer inför eh, det stora rådet och eh, vad heter det de här, romerska soldaterna som piskar honom. I Matteus 27 kan vi läsa 27 och 26. Då frigav man Barnabas, men Jesus lät han gissla och utlämna honom till att korsfästas. Därefter tog landshövdinges soldater Jesus med sig in i pretoriet och samlade hela vaktstyrkan kring honom. Och De gav honom kläderna och klädde honom i en röd mantel. Så de tog Jesus och de piskade honom. Och vad hände när de piskade honom? Johannes hans blod utgöts för dig och mig. Han blir straffad i vårat ställe och vi får rättfärdighet och helande. Vi kan gå tillbaka till Jesaja 53, och vers 4 och 5 så står så här. Men det var våra sjukdomar han bar, våra smärtor tog han på sig medan vi höll honom för att vara hemsökt, slagen av Gud och pinad. Han var genomborrad för våra överträdelsers skull och slagen för våra missgärningars skull. Straffet var lagt på honom för att vi skulle få frid och genom hans sår är vi helade. Det här är andra gången som Jesus utgjuter sitt blod. Den här piskan viner över honom och sliter upp hans rygg. Det står i en profetisk salmi i Saltaren att de har plöjt min rygg som en, som en plog plöjer åken. åkern. Troligtvis fick han 40 slag, minus ett slag tror jag, ett liknande. Man brukade ge dem här så kanske 39 slag, piskslag, slog man honom. Och så hade man järnklumpar eller, eller små glasskärvor. Så att det var inte som bara lädret som piskade till honom utan, utan det skar upp sår så att blodet börjar rinna ut. Och vad hände här? Han straffad i vårt ställe för att vi skulle bli rättfärdiga inför Gud. Och det står att genom hans sår blir vi helade. Helande kommer till oss i denna stund. Sen kan vi läsa, fortsätta läsa det jag läste alldeles nyss här i i Matteus 27 så står det. Och de vred ihop en krona av törne och satte den på hans huvud. Och i hans högra hand satte de en käpp. Sen böjde de knä inför honom och hånade honom och sa Leve judarnas konung. Och de spottade på honom och tog käppen och slog honom i huvudet. Och De hånade honom och de tog av honom manteln och satte dem på hans egna kläder och förde dem bort till att korsfästas. De sätter en törnekrona på hans huvud och de här törnetaggarna tränger in i hans huvud och det börjar rinna blod längs hans ansikte och hans bakhuvud ner över kroppen och droppar ner på marken. Man har väldigt mycket blodkärl uppe här kring liksom pannan, de här områdena. Så otroligt var det väldigt mycket blod som rann ut ur Jesus. Och vad representerar det? Jo, alla mentala sjukdomar, depressioner, ångest, schizofreni. Allt det där som plågar människors sinnen av psykisk ohälsa. Där man känner att man är en fånge i sin egen kropp. En fång. ska vi se nu. Micken här ramlade ner lite igen. Så hörs det bättre? Bra. Du känner att du är en fånge i din egen kropp. Du är en fånge i ditt eget sinne. Men Jesus tog de här, eller de tog de här törnekronorna. Och törnen är en bild på förbannelse. Gud sa till Adam och Eva. Att, att jorden ska bära törn och tislar. Han förbannade jorden och så lades det på Jesu huvud och Jesus tog din psykiska ohälsa. Han bröt också fattigdomens förbannelse. För det står i eh, Första Moseboken kap kapitel 3 som jag nämnde nu precis här. Jag ska läsa för de här verserna. står så här. Eh, och till Adam sa han, du lyssnar på din hustru och åt av det Träd, och vilket jag har befallt dig, du ska inte äta av det här. Därför ska marken jag förbanna för din skull. men möda ska du livnära dig av den så länge du lever. Törne och tister ska den bära åt dig och du ska äta av markens örter. Och i ditt anletes svett ska du äta ditt bröd, till dess att du vänder åter till jorden. ta av den har du tagits och jord är du och jord ska du återbli. Här var förbannelsen som kom vid jorden, att han skulle arbeta och aldrig ha nog. När Jesus utgöt ditt blod på den här törnen som reflekterar den ekonomiska förbannelsen. Och så droppade blodet ner på jorden och återlöste jorden. Så att Gud kan förbryta förbannelse och brist och kommer med välsignelse över din ekonomi. Så många människor har upplevt att de kommer och, och med skulder och ekonomiska problem och blir kristna. Och Gud börjar jobba i deras liv och upprättar inte bara deras inre. Utan även deras ekonomi. De får jobb, de blir av med skulder, De del ett de företag. Och, och, och det blir så en, en fantastisk resa. Därför att Jesus bröt förbannelsen över ditt och mitt liv. Och han gör oss till kungar. I psalm 22.7 så säger han, jag är bara en mask. Och så kanske du känner att du bara är en mask. Men den här törnekronan. Den på grund av Jesu offer förvandlas törnekronan till en kungakrona istället. Det är upprättelsen i Kristus. Den fjärde gången som Jesu blod utgöts, det är när han slår och förnedrar honom eh, hos, hos Kaifas, hos översteprästen. Och även de här soldaterna gör det. Här bröt han förkastelsen över ditt liv. Att vara utstött, att vara hånad och han ger dig värdighet i Kristus. I Jesaja 56 står det att de rycker mig i skägget och de vänder sitt ansikte mot mig och de spottar mig. Och Vi såg här hur, hur, hur det, de spottar på Jesus står det i Matteus 27 och 30. Och de tar en käpp och slår honom i huvudet. Och hos, Hos pressen slår de honom och säger, profetera, vem slog dig? Säger förkastelse, mobbing, hånet, utstöttheten och blodet rinner ut ur Jesus i blå märken. När han rycker hans skägg så rinner blodet ut ur skägget på honom. Och så rinner Jesu blod för att ta din och min förkastelse och utstötthet isolering och ensamhet ifrån oss som en förbannelse. Jesus blev ensam. Alla lärjungarna flyr bort ifrån honom. De förnekar honom. Petrus säger att jag kommer dö för dig. Men Jesus säger nej, du kommer förneka mig tre gånger innan, innan tuppen gal. Och han gör det. Han förnekar honom. Hans trognaste lärjungar överger honom och han fick uppleva djupet av förkastad och utstött. Du kanske är förkastad av dina barn. Du kanske har blivit din fru eller man, har förkastat dig och skilt dig ifrån Det kanske är föräldrar har förkastat dig och du känner en djup rop av förkastelse. Till och med Jesus ropar ut, Eli, Eli, lema sabachtani. Min far, min far, varför har du övergivit mig? Men Jesus utgjuter sitt blod för att bota ditt och mitt hjärta från ensamhet. Och utstötthet, först och främst så blir vi hans barn. Så vi behöver inte ropa ”Varför har du övergivit mig?” Utan ropar ”Abba! Fader!” istället. Sen, den femte gången han utgjuter sitt blod de genomborrar hans händer med spikarna på korset. Psalm 22.17 säger att de har genomborrat mina händer och fötter. Vad är det för någonting? Han utgjuter blod för att din fruktlöshet ska upphöra. Att du inte kan göra någonting för någon annan. Du kanske har levt för dig själv. Du kanske inte har betytt så mycket för omvärlden. Men genom att han låter hans händer genomborras så gör han dina och mina händer frukt, fruktsamma. Händer är tecken på arbete, handling. Att, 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 att bygga upp någonting, att ha ett verk. Och genom hans blod, genom att hans händer blir genomborrade, så kan du och jag bli smorda av Gud och bära frukt från Gud. Vi går från fruktlöshet till fruktsamhet. Vi kan gå in i himlen och vara ett är använda av Gud. Den sjätte gången som Jesus blir genomborrad, när hans fötterna går genom hans Spikarna går igenom hans fötter. Vad är, vad, är, vad är fötterna? Jo det är en väg du går på. Du har gått kanske vilse, och varit förvirrad. Du har levt i meningslöshet och vad är jag är till för. Men när spikarna går igenom hans fötter så får du mening i livet. Du får en kallelse. Du kan bara gå på Guds väg. Och ditt liv får en, liksom, en, en mening. Och andra kan följa dig därför att du följer Kristus. Och sista gången som Jesus utgjuter sitt blod det är att han tar ett spjut och sticker upp i sidan på honom. Och det rinner ut vatten och blod. Vad är det för någonting? Jo, han tömmer sitt inre. Så att du och jag kan bli födda på nytt. Vi kan bli nya människor på insidan. Bibeln talar om att våra inre organ, våra njurar, vår lever, vårt hjärta. Det handlar om vem vi är på insidan. Och Han tar ut stenhjärtat ur oss och han ger oss ett hjärta av kött. Han ger oss ett nytt liv på insidan. Jesu blod utgjuts för att du ska bli en ny människa på insidan. Du ska bli född på nytt. Du har en ny chans. Du, blir, du, blir, du får liv från Gud på insidan. Så dessa sju gånger Jesus utgjutit sitt blod är för att allt ska fullbordas. Alla områden i ditt liv ska bli nytt. Och du kliver in, som det står här då, Jesus sa, du kliver in i det nya förbundet genom hans blod. Du blir en helt ny människa. Det är kraften i det Jesus gör på påsken genom sitt blod. Och om du känner att jag vill ta emot inre helande, yttre helande, mentalt helande. Olydnad bryts över mitt liv, att jag blir född på nytt. Så vill jag be för dig när du sitter just nu framför skärmen. Fader, jag bara ber att du ska välsigna varje person som har hört dessa ord om Jesu verk. Från Getsemane till Golgata när han utgör sitt blod De olika Platserna på Via Dolorosa, Herre. Tack för kraften i det utgjutandet och vad det betyder för oss av total upprättelse, Herre. Jag bara ber att vi ska dem de som tittar på det här programmet. Låt den heliga Ande komma, Herre, och beröra dem, Herre, och upprätta dem. Och kom ihåg, efter att blodet stängtes på en spetälske, så också så stängde man sen sju gånger olja det betyder att efter du blir renad och helad så kommer en heliga Ande över dig. Och du kan vara använd av Gud, du blir fylld med kraft. Ut ur, det ett semane som betyder oljepressen. Ut ur blodet kommer sen oljan, kraften i den heliga Ande. Gud vill resa upp dig till att inte bara tänka på dig själv och dina behov utan börja tänka på andras behov och vara en utsträckt hand av Jesus Kristus till din omvärld. Gud välsigne dig. Hej och välkommen tillbaka till studion. Och, eh, om du känner att du behöver prata med någon så har vi ett callcenter här ikväll. Du kan ringa på det numret som kommer upp på skärmen här ifall du behöver känna att du behöver att någon ska be för dig eller du behöver ha du har frågor om tron eller väg, vägledning så kommer numret upp på skärmen här alldeles strax. Jag eh, ska också bara säga det att eh, vi har fått in offer här till eh, arbetet i Albanien. Eva har skickat in 500 kronor. Tony skickat in 150 kronor. Karin har skickat in 500. Margit har skickat in 500. Hjördis har skickat in 100. Ulla 300. E Eira 500. Och Eva har skickat in 500. Så tack alla ni som har skickat dessa generösa gåvor till matpaket i Albanien. Vi uppskattar er generositet, er trogenhet och att ni verkligen bryr er om människor. Och om du ännu inte har kunnat ge så har du här möjligheter med de här numren. Swish, Vips och telefonnummer ifall du är via bankgiro eller postgiro. Okej, okay, nu ska vi se. Nu har vi Soran här med oss på eh, Internet eller linjen här från Israel. Välkommen Soran! Tack så jättemycket Marco! Och inte bara Soran utan jag har en syster här med mm. mig som heter Lili André. Yes. Välkommen yes. in yes. i programmet! Hej, tack Hejsan Lili André! Är du från, var, vart är du ifrån? Jag är från Gävle. Från Gävle. Vi pratade Jävle. precis med en pastor från Gävle här, Fredrik som var i Albanien. Ja. Ja, ja, Gävleborna är över hela världen nu. Det är ju hennes pastor också, så det är ja, ju fantastiskt. Vad härligt. Då ja. är det en aktiv församling. Ni är överallt. Ja, men. Amen. Vad bra. Berätta, vad gör ni i Israel? Alltså, Vi, är, vi har det så bra. Vi är ju här med Eva Windahl, med Wind Ministry tillsammans med, med, med 30, 20 andra, eller 29 andra, jag och 29 andra. Så vi är ju här nu den femte dagen nu. och vi åker överallt och bara har det fantastiskt roligt och bra. Det är ju så spännande att vara på just dessa platser där Jesus har varit. Och Lilly, du har ju mm. något att berätta också. Nej, men jag tycker det är helt fantastiskt att få följa Jesu fotspår så här fysiskt. Man gör ju det varje dag genom Ordet och Bibeln. Men just nu får man vara på en helig plats. Man får gå i Jesus fotspår. Man får ta och känna på platser där Jesus har varit. Det finns ju fortfarande stenar kvar från hans tid där han och året har varit och gått. Det är, ja, det är helt underbart att kunna få uppleva den, det gränssnittet så att säga. Ja. Man blir ju väldigt tagen av att, som du säger, man ser skön och vet här predikade Jesus. Och man är i Jerusalem och vet att Jesus gick på de här gatorna här. Och mm, det, det är exakt. ju berörande att vara på plats. Det blir så verkligt. Ja. Idag har vi varit i Nasaret och det var så fantastiskt att vara där. Men vi, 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 vi såg inte Jesus, vi letade efter honom men han var inte där. Han, Nej, han flyttade ut för, för många, många år sedan. Men och Det var så roligt att komma till, till hans hemstad. Och, och De har byggt faktiskt en by som ser ut som det var på den tiden. De har forskat och sa att de har hittat utgrävningar. Och så här. Mm. Så att de byggde ju replika av, av alla dessa ja, byggnader och, och synagogan också. Så, så vi satt där och, och lyssnade på på en, en man som hette Abraham, eller vad heter det? han? spelade in lite. Det var ju, det var ju lite, lite grann av, de visualiserade med, i, i de klä, ja, med skådespeleri också. Ja, precis. Fantastiskt och, och väldigt äkta och mm. med ett gott hjärta och och mycket från ordet, alltså Bibeln. De citerade Bibeln mycket. Så det var en fantastisk skådespelare så att säga. För att egentligen var det väldigt äkta och, och nära. Ja, precis. Det var så, så underbart. Vi hade en guide som, som, som ledde oss genom det här byn. Och, och det var fantastiskt att se så många olika synfallsvinklar. Där, där, där Jesus, till och med eh, guiden sa att han var nästan säker på att det var en sån här vindpress som, som hela byn gick till att trampa på vindruvorna. Och han är nästan säker på att Jesu familj och till och med Jesus har varit där och trampat på dessa vindruvor. Så, så det, det var ju så spännande att stå där och ja, bara uppleva. Och den här guiden, han var fantastisk. Han målade upp en bild så att vi ja, bara såg Jesus där och, och bara strösa runt och, bara, och äta lite fikon och äta det ena och det andra och det tredje och bara prata med människor. Så att vara, för mig är det första gången. Marco, du har säkert varit uh, flera gånger i, i Israel, men uh, du har varit tre. Mm, ja, har inte tredje, tredje, tredje gången. Så för mig är det ju första gången. Och så är det så super, super kul och roligt. Ja. Får jag fråga, eh, ska ni åka till Jerusalem eller har ni redan varit där? Vi har redan varit i Jerusalem eh, på palmsöndagen. Då vill Liberation, jag fråga, sen... hur var stämningen på palmsöndagen oh. att vara i Jerusalem? Berätta lite. Visualisera oss, för oss hur, hur, hur det såg ut och hur, man, hur upplevelsen och stämningen var. Ja, men det gör du det. Ja. Berätta om dessa tusentals indier som gick ner från Olivberget. Ja, nej, vi tar det. Vi, tar det, vi, tar det. <laughs> alltså, vi, vi var på Olivberget och så tog vi några bilder på Jerusalem och så började vi gå ner till, till, till staden och plötsligt så hörde vi massa trummor och, och så sprang vi till den här gatan och då var det tusentals människor från Indien som jobbar i Israel och de är kristna. Så de, de hyrde den här stora eh, kyrkan där nere vid eh, Getsemane och då fyllde de hela kyrkan. Men de sjöng, de hade palmer och, och så kom vi bland dem och så filmade jag lite några, några videosnuttar. Men att vara bland dem och höra det här trummor och sjunga. Hosianna, eh, eh, Davids son och det var så fantastiskt. Men det intressanta var ju också att efter det, när vi hade varit deltog i just det här fantastiska jublet så kom vi också sen till Getsemanes trädgård och då blev det en helt annan stämning och just att vi fick förnimma och vara tillsammans med Jesus då under den tiden när han då skulle eh, korsfästas. Så att det, var, det är ju fantastiska sådana här övergångar och eh, där fick vi verkligen känna att vi fick följa Jesus. Att han först jublade folket och sen så, så skulle han ju då avrättas. Mm, det var en underbar upplevelse att gå ner för Olivberget där. Ja, fantastiskt. Jag har precis predikat om de sju gångerna som Jesus utgöt sitt blod. Och första gången är ju i ett seman när han ber med sån ångest att blodet börjar utgjutas. Precis. precis. Mm. Vi gick igenom de sju Ja, det var vi så. gjorde Det, ja, det var så. Ja. fantastiskt. Berätt, vad skulle du säga Soran? Nej, imorgon är, har vi led ledig dag, men sen på torsdag så åker vi till, till uh, Genesarets sjö. Och, uh, det kommer bli så spännande. Vi åker till Magdala, uh, vi åker till Kapernum. Uh, och, uh, och vi hoppas att vi får bada i Genesarets sjö, ja. Den är nästan mm. full. Oh, och Lili har sagt till mig att hon ska också försöka gå på vattnet. Yeah. Om jag, går med. <laughs> jag bjuder på en varmkorv om du lyckas. <laughs> ja, Se upp för fiskarna bara, det finns sådana små fiskar som biter i benen. Oh, yes. Okej, okay, ja. ja det jag var, där de, de kommer kom och nafsar den på på vaderna så här biter på. Så ja, men det är bara peeling, Det är bara bra. Ja. Marco, jag vill bara passa på och bara säga att den här kvinnan, hon är ju toppolitiker i, inom Kristdemokraterna och så, så är det underbart att ha henne. Så hon berättar lite grann också vad Kristdemokraterna gör för mig i alla fall. Och, och Så Underbart. Så alla ni Gävleborgare, äh, så det här är ju en kvinna att rösta på i <laughs> ja. valet. Så det är Lili André. Missa inte det. det valrörelse nu här. Ja, precis. Måste hjälpa en syster som älskar Jesus att komma in i riksdagen så får vi bättre lagar, eller hur? Ja, det är bra. bra. Lyssnar du på Hotspot också, Lili? Ja, absolut. Ja, härligt. härligt. Vad gott, vad härligt. Ja. Så var det imorgon ni skulle till Genesaret eller var det övermorgon? Nej, på torsdag, men på imorgon morgon ska vi sända live på Facebook eh, klockan 6 till fem i sju. precis ah. innan vi drar in konferensen. Så alla ni som tittar på just nu, så eh, börja titta klockan 6 eh, på Facebook. Så Vi kommer att sända live. Kommer att Marie och Anders, ni vet, eller då är det bara Marie Johansson som är här, som kommer att leda oss i lovsången. Och, eh, vi vi faktiskt bor faktiskt på ett kristet hotell här som heter Årigt. Föreståndaren kommer att tala och så kommer Eva börja berätta lite grann. Och så kommer jag dela ordet och så kommer vi att avsluta med bön och låsången. Så det är bara de 55 minuterna som vi har imorgon. Men vi kommer att ge järnet. Vad härligt! Så vi kan vara yes. med på den här resan via Facebook då alltså och känna att vi Precis. är lite delaktiga då och få känna av stämningen och fantisera värmen och, och allt det här. Mm. Ja, det var 33 grader ja. igår var det, och idag var det 28, kanske, ja, det var så, en så en det är ganska tidigare. varmt. Ja, vi har något liknande här, minus några grader. <laughs> ja, precis. Ja. Ja, jag är så välkommen ja. med in i ja. ja, Tack så mycket. Så då Facebook imorgon mm. då. och ja. eh, Tack att ni gav den här härliga rapporten. Och jag tror att många av våra tittare är sugna på att åka till Israel nu. Ja, vi kommer, ja. det kommer mer information imorgon. Hur kan man komma hit och vad man ska göra? Så missa inte klockan sex imorgon på Facebook. Gud välsigne er! Yes. Tack så jättemycket för den här rapporten. Mm. Tack Marco och tack alla våra tittare. Underbart! Gud välsigne er allihopa. Shalom! Shalom, shalom! shalom. Hej då! Hej då! Så, det var en härlig rapport från Israel och jag vet inte om du har varit där, men det är ett fantastiskt land att vara i. Så nu ska vi alldeles strax släppa fram Josef Barkenbon som ska ge oss ett budskap. Så låt oss bara ta och prisa Gud lite först och sen så ska vi få höra Josef dela ett budskap. Vad kul för mig att få komma till Vision Sverige igen. Väldigt, väldigt roligt. Eh, för dig som inte känner mig så heter jag Josef Barkenbom. Eh, har varit här på, eh, på Vision Sverige några gånger och predikat tidigare. Även varit lite host och sådär. Eh, så jag älskar Vision Sverige. Eh, för det som Vision Sverige står för, att man vill sprida Jesus till Sverige, det är visionen och det älskar jag. Eh, jättekul att jag får träffa dig, du som kollar på det här. Den här den här kvällen. Vi ska prata om från död till liv. Jag ska läsa ett Guds ord för dig. Jag får be om ursäkt för min lilla hesa röst här. Jag har skrikit kanske lite för mycket och så Jag kommer faktiskt precis från ett ungdomsmöte i min kyrka. Jag jobbar i Solna pingkyrka. Jag fick predika där för ett gäng konfirmander ikväll och det var några som fick möta Jesus och tog beslut att följa honom. Så det är väldigt roligt. Men gå med mig till Markus. Markus, Markus kapitel 11. Har du bibeln där du sitter så gå till den. Markus 11 och sen ska du också läsa ur Johannes 15. Men vi börjar läsa Markus 11, står det så här. När det dagen därefter var på väg till Betania blev han hungrig. Det är Jesus som det pratas om. Jesus blev hungrig. På långt håll såg han ett fikonträd som hade gröna blad. Och när han gick dit för att se om han kunna finna något på det. Men när han kom fram till trädet fann han inget annat än blad. Inget annat än blad. Var det då inte fikonens tid, sade Jesus till trädet. Aldrig någonsin ska någon äta frukt från dig. Och detta, Hörde hans lärjungar. Och Sen ska vi läsa Johannes 15, kapitel 16. Eller vers 16. Står Det så här. Ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er, och bestämt om er att ni ska gå ut och bära frukt, sådan frukt som består. För att Fadern må ge er vad ni än ber honom om i mitt namn. Låt oss be. Fader jag tackar dig för att du har ett ord för oss den här kvällen. Tack för varenda person som kollar just nu. Oavsett var de befinner sig, oavsett vad de går igenom, så har du ett ord för dem just nu, här. Och Jag ber att du kommer med din Ande och tala till oss. Kom och möt oss. Tack Jesus, för att för dig är ingenting omöjligt. Tack för att du vill ta oss från död till liv. Tack för att du vill att vi ska bära frukt, här. Jag tackar dig för det. Tack för att du, ska med, att du är med oss och att du talar till oss just nu i Jesu namn. Amen. Min titel just nu är Var är din frukt? Och jag predikar faktiskt till mig själv också. Var är min frukt? Frukt. Gillar du frukt? Frukt. Jag, jag tycker faktiskt att frukt är gott. Här har vi lite frukt. Det är ju härligt. Här är lite vindruvor. Jag gillar frukt. En av mina absolut favoritfrukter är mango. För några år sedan så var jag i Thailand och predikade för min kompis Daniel Brolin. Han har en kyrka i Bangkok och efter vi hade varit i Thailand eller i Bangkok och predikat så sa han, nu åker vi till beachen. Och då blev jag glad. Så då, då, jag var glad när jag predikade också i och för sig. Men, men det var väldigt härligt att efter kunna åka till stranden. Vi åker till en strand och vi spenderar några dagar där. Och jag ligger på den här stranden. Och jag bara sokar solen. Vet du? Underbart. Härligt. Och så ligger jag där och så kommer en gubbe gå förbi. Och Den här mannen som går förbi han, han skrek någonting. Han skrek mango. Skrek han. han sa mango, mango, you want mango. Och Jag bara absolut. Och där och då blev mango min favoritfrukt. Färsk mango. Det är något annat alltså. Så jag, jag säger okej, säger, okej, okay, okay. så han kommer och skär upp den här mangon och, och, och ger mig och jag smakar och det var väldigt gott. Och så betalar jag honom väldigt lite och jag blev jätteglad. Liksom, så, här. så låg jag kvar en stund och så efter en stund så, så såg jag att den här mangomannen, han gick förbi igen. Så jag vinkar ju på honom och sa mango, please. Och så kom han och så gav han mig lite mer frukt. Och Sen så hände det efter någon timma till och jag låg där och hade härligt och så kände jag nu måste jag ha mango igen. Och så hände en gång till. Och jag bara tyckte att livet var underbart. Och sen efter en stund så, så, så kom han en gång till förbi. Jag såg han komma från ett litet håll och då så vinkade jag på honom. Och då så kom han och här: ”No mango, no mango, det är slut”. Så här. Och jag blev lite så såhär, ah, det var ju tråkigt. så här, För det, här, det hade varit härligt med lite mer. Eh, och så blev jag lite besviken. Men eh, ja, nästa dag igen så fick jag mango igen, så jag var väl glad. Jag vet inte om det var så Jesus, Jesus kände när han var på väg här. Det är så att han blev hungrig. Jesus är hungrig och han går till detta träd, men han ser att det är bara blad på trädet. Alltså, det var bara blad. Det skulle ha varit frukt på det, men det var bara blad. Och vad är det Jesus vill säga? Jo, jag tror Jesus vill säga att du och jag ska bära frukt. Alltså det var, han blev förbryllad, han blev, han blev lite arg. Det är nästan som att man tycker, så här, nej men Jesus, vad gör du? Kan du säga sådär? Aldrig någonsin ska någon äta frukt från dig. Jag vet, men jag tror att Jesus vill säga någonting med detta. Och vet du vad jag tror att det är? Jag tror att det är du och jag, vi ska bära frukt i livet. alltså, Någonting ska hända med vår kristna tro som gör att, att andra människor får bli välsignade, att världen runt omkring oss blir förändrad. Och Jag undrar om det inte är det som Jesus försöker säga här. Och Sen så säger han ju här i Johannes 15 att ni har inte utvalt er, utan jag har utvalt er och bestämt om er att ni ska gå ut och bära frukt, sådan frukt som består. Vad är då denna frukt? Vad är frukten? Utmaningen jag tror som du och jag har är ju att det inte bara ska vara löv. Alltså... Du vet ibland så är det lätt som kristen att det bara är löv. Alltså, du vet, du vet, vi, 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 vi har en bekännelse, vi går till kyrkan, vi ger, vi kollar på kristen tv. Vi läser bibeln och, och det är fantastiskt, det är bra, det är grymt att du kollar här ikväll. Underbart, fantastiskt. Men du vet, vårat liv, det liv som vi har fått av Gud ska inte bara resultera till att vi har löv. Utan det ska också vara frukt. Någonting ska hända med det som Gud gör i våra liv. Och Då är ju frågan, vad är frukten? Vad är biblisk frukt? Och Det är det jag skulle vilja ta med dig idag. Jag skulle vilja ge dig fyra frukter som Gud har för dig, när du vandrar med Gud. Fyra resultat, fyra konsekvenser av att vi går med Gud. För det är ju så här, att... Bibeln säger alltså att på vår frukt ska man känna igen dem. Eller på frukten känner man trädet, säger Jesus i Matteus. Alltså vår frukt, den frukt som du har idag säger någonting om hur det ser ut i ditt liv. Frukten som kommer ut, det som är på utsidan säger någonting om insidan. Bibeln säger också att vi ska bära sådan frukt som hör till omvändelsen. Alltså det finns en en frukt, en, en, en konsekvens av vår omvändelse till Jesus som borde komma ut. Och vad är då denna frukt? Då finns ett väldigt bra bibelställe i Johannes 15 som pratar om frukt. Ni vet vinstocken. Där Jesus säger att jag är vinstocken och ni är grenarna. Och jag tänkte att jag ska ta dig igenom det och ge dig några grejer utifrån, vad är kristen frukt? Vad är biblisk frukt? Vi läser i Johannes 15 vers 5. Står det så här. Jag är vinstocken, ni är grenarna. Om någon förblir i mig och jag i honom så bär han rik frukt. Utan mig kan ni ingenting göra. Om någon inte förblir i mig kastas han ut som en gren och vissnar. Sådana grenar samlar man ihop och kastar dem i elden. Och det bränns upp. Om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Vilken grej alltså. Be om vad ni vill och ni ska få det. Så står det så här. Min fader förhärligas, när ni bär rik frukt och blir mina lärjungar. Så som fadern har älskat mig, så jag har jag älskat er, bli kvar i min kärlek. Om ni håller mina bud och blir kvar i min kärlek, liksom jag har hållit min faders bud och blir kvar i hans kärlek. Detta har jag sagt till er, och det här är ju helt fantastiskt. För att min glädje, alltså Guds, Jesu glädje, ska vara i er. Och för att er glädje ska bli fullkomlig. Wow. Detta är mitt bud. Att ni ska älska varandra som jag har älskat er. Ingen har större kärlek än att han ger sitt liv för sina vänner. Detta har jag så, talat till er för att min glädje ska vara i er, och för att er glädje ska bli fullkomlig. Hela grejen med här, den här frukten är ju att du ska få en glädje som kommer ifrån himlen. Där din glädje kan bli fullkomlig. Där oavsett vad du går igenom så finns det en glädje i dig. Men jag tror att vi kan på något sätt närma oss den glädjen genom att kolla på frukten. Kolla på vad är det Gud vill göra i och genom oss. Det första som är då kristen frukt, som jag vill säga till dig, det är goda gärningar. Det stod ju där, utan mig kan ni ingenting göra. Vi vet ju att Bibeln säger att andens frukter är kärlek, glädje, frid, tålamod, självbehärskning, mildhet. Alltså, det finns goda gärningar för dig och mig. i fesebrevet säger att vi är skapade i Kristus Jesus, till goda gärningar som han har förberett. Så, så Gud vill, att när vi går med honom så kommer det ut goda gärningar. Ett annat ord för det är ju helgelse. Att vi blir mer och mer lika Jesus. Och Jag tror faktiskt, även om du inte är kristen idag, så vet du att, jo men just det, att ha goda gärningar, det är bra. Problemet är ju att många människor tror att man måste ha goda gärningar, för att komma till Gud. Att, att jag måste uppföra mig, behave, vara en bra människa, då kan jag komma till Gud. Men, men, men vänta nu här. Det är ju inte så att det blir frukt innan grenen är kopplad till trädet. Frukt kommer ju utifrån att man är kopplad till trädet. Och det är ju så att du och jag, vi är kristna, inte på grund av gärningar, utan på grund av nåd. Bibeln säger ju att han har älskat oss medan vi var syndare. Så när, det var som, när, vi, när vi inte bar frukt, när vi till och med bar dålig frukt. När det var kaos, då älskade han oss. Och så har han tagit oss och kopplat sig till sig och satt oss in så att vi blir grenar i hans träd. Men det är ändå så att när vi vandrar med Jesus så borde vi bli lika Jesus. Vi borde, bli, liksom, vi borde få goda gärningar. Eh, för några år sedan så, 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 så var jag på en fest, eh, i, i jag var när jag bodde i USA. Då var det en som sa så här, eh, en icke kristen kompis till mig, frågade så här, varför ska vi till min andra kompis som är kristen. Och Han sa så men yeah, you become a good person. Sa du blir en bra människa. Och Jag stod där och lyssnade och jag tänkte, jo men det stämmer ju. Man blir en bra människa. Men det är inte det som är själva grejen. Det finns ju också människor som inte är kristna, som ändå är bra människor. <laughs> jag skulle vilja säga så här till dig. Det finns faktiskt människor som är bättre människor, som inte är kristna, än många jag har träffat som är kristna. Sorry to tell you. Om du inte är kristen och kollar på det här, så, så jag, jag sorry, liksom. men, men det är faktiskt så. Att vissa människor som inte är kristna, som inte följer Jesus, de är faktiskt bättre människor. De har godare gärningar. Det är så. Några av de sämsta människorna jag har träffat, till och med sorry to say, har varit kristna. Så bara för att ha goda gärningar säger inte att du tillhör Jesus eller att du är kopplad till trädet. Men det är ändå så, att ju mer vi vandrar med Jesus, ju mer vi blir lika honom, ju mer goda gärningar får vi faktiskt. Om jag kollar till mig själv, jag gillar att spela paddel. Jag, jag spelar paddel ganska ofta. Och jag, jag har tänkt på det senaste tiden, att tack Jesus att jag är frälst. Alltså. För hade jag inte varit frälst, Oj oj oj. Alltså. Förra veckan så slog jag, blev jag så sur att jag slog det här Jag skulle slå i nätet Jag missade nätet och slog mig själv. Och, och, och vet, Mina vänner runt omkring sa ”Vad gör du?” Jag bara, oj, jag blir så sur. Och jag tänkte att jag behöver ju verkligen jobba på mig själv. Alltså. Jag behöver ju Jesus i mitt liv. Alltså. Jag tänkte det här, det, stod det. Alltså, jag, jag behöver helgelse. Men samtidigt så kan jag också tänka så oh, att hade jag inte varit kristen alltså, Oj oj oj, alltså då hade jag varit ännu värre. Men god frukt i Bibeln är ändå goda gärningar. Vi blir mer lika Jesus. Det andra som är god frukt, det är faktiskt inte bara goda gärningar, utan din gärning. Alltså det du gör. Det stod ju det, utan mig kan ni ingenting göra. Och ofta när vi träffar nya människor så säger vi, hej hur är det, hur mår du? Och så brukar vi ofta fråga, så här, vad gör du för något? Här, vad gör du? och Jag tror att Gud vill att du och jag ska bära god frukt på det sättet att han vill väl välsigna våra händers verk. Marco var inne på det här i sin predikan. Alltså att, att Gud vill att vi ska bli fruktsamma. Att vi inte ska vara fruktlösa, utan vi ska bli fruktsamma. I psalm 1 och, och, och vers 3 så står ju det att, att den som är, den som, den som står under Herrens undervisning han är som ett träd planterat vid vattenbäckar. Står det. Han bär sin frukt i rätt tid vars blad inte vissnar. Och så står det så här, Allt han gör lyckas väl. står det. Så biblisk frukt är faktiskt att det du gör, det som är ditt livsverk kanske. Att du ska lyckas väl. Att du ska bli en välsignelse. Vi har precis haft palmsöndag. Du vet Jesus rider in i Jerusalem på en åsna. Och Jag tänkte på det här om söndagen eller när jag predikade det här. I söndags, så tänkte jag på det. Tack Jesus att det fanns en åsna. Det står att det var en arbetsåsna. Tack Jesus att det var någon som lånade ut sin åsna till Jesus. Så att Jesus kunde bli upphöjd och att Jesus kunde rida in och bli synlig i Jerusalem. Genom en arbetsåsna. Tack Jesus för det. Och Då undrar jag, så här, vad är din arbetsåsna? Vad, eller vad är det du, det du företar dig? Vad är dina händelsverk? Jag tror att Gud vill att du ska lyckas i det du företar dig. Om du är en polis så vill Gud att du ska vara fruktsam och, och ge frukt som polis. Eller som snickare, eller som sjuksköterska eller som, som entreprenör. Oavsett var du är så vill Gud tror jag, att du ska bära frukt. En sån frukt som består. Att du är en välsignelse till människor runt omkring dig. Är inte det bra? Tänk att vara den här åsnan som får rida in i Jerusalem med Jesus. Fatta vilken glädje. Att bara sitta Jag har Jesus på ryggen. Att Jag, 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 jag får vara med med det jag gör. Med den jag är får jag, med, får jag vara med och lyfta upp Jesus. Och jag tror att med det du gör kan du få vara med och lyfta upp Jesus. Du kan få vara med och bära god frukt. Den tredje frukten som jag vill tala med dig är bönesvar. Det stod där, om ni förblir i mig och mina ord förblir i er, så be om vad ni vill och ni ska få det. Be om vad ni vill och ni ska få det. Du vet, det är något fantastiskt med att gå med Jesus och vara kopplad till vinstocken. Det är att du i Jesu namn kan be för vad som helst. Att du när du går fram så kan du be i Jesu namn. Du kan lägga dina händer på sjuka och göra dem friska. Du kan säga till din kompis, du, jag vet inte, jag kan inte allting om det där. Jag fattar inte hur allting funkar, men en sak vet jag. Jesus funkar. Jag ska be i Jesu namn. Är det inte intressant att Jesus lärjungar frågar Jesus, eller säger till Jesus, Lär oss att be. De hade kunnat fråga massa saker, men de sa, Jesus lär oss att be. Jag tror för att de fattade att det är makt, det är kraft i bön. Och i Jesu namn så kan du be. Jag tror att en frukt i ditt och mitt liv ska vara att när vi ber så händer saker. Du kan få vara med och be och du kan få vara med och se att saker och ting händer. Jag kommer ihåg när jag var liten, jag var, faktiskt, jag var tio år och min mamma och pappa skickade iväg mig på fotbollsskola. När jag var lite yngre, vet jag, här, och, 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 och på sommarlovet så fick jag åka på fotbollsskola. Jag kommer ihåg det som tioåring, att mamma och pappa hade lärt mig att jag kunde be. Och jag började spela fotboll och jag, kunde inte, jag gjorde inga mål. Liksom. Jag, jag, jag kunde inte göra mål och, och jag tyckte det var tråkigt. Och så, och så hade jag ändå lärt mig att i Jesu namn så kan jag be. Så jag vet att jag bad. Jag, jag bad Jesus, hjälp mig att göra mål. Och jag kommer ihåg det så tydligt, som tioåring, att jag gjorde mål. De gångerna jag bad. Och Utmaningen som jag tror du och jag har här, det är, att vi skulle vara lite mer som jag var när jag var tio år. Börja be om saker. När du ser en utmaning, så be. Be i Jesu namn. Därför att det är en frukt som Gud vill ska, ska blomma ut ifrån dig. Att överallt där du går fram så kan du be. Och i Jesu namn så kan han svara. Det fjärde som jag tror är biblisk frukt, det är lärjungar. Det står det, ni bär rik frukt när ni blir mina lärjungar. När ni blir mina lärjungar. Jesus har ju sagt att vi ska gå ut till alla folk till lärjungar. Det är inget missionsförslag. Det är en missionsbefallning. Och när Jesus kallar sina lärjungar så säger han till dem, följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Så följer man Jesus så borde man bli människofiskare. Om du inte är en människofiskare, följer du då Jesus? Blir frågan, eller hur? Om du inte är en som fiskar människor, följer du då Jesus? Därför att det var det som Jesus sa att han skulle göra med oss. Om du inte bär frukt, är du då kopplad till trädet? Därför för en naturlig del av att liksom, vara kopplad till trädet är att man bär frukt. Och lärjungar är en frukt. Du vet, Jesus har sagt, alltså, som jag sa, att vi ska gå ut och göra alla folk till lärjungar. Jesus vill att vi ska vinna människor. Och det finns en sak som du inte kan göra i himlen när du kommer dit. Och det är att vinna människor och göra lärjungar. Det kan inte du kunna göra i himlen. Men det kan du göra här just nu. Och jag tror inte att Gud vill att du ska gå igenom livet, och bara ha blad. Liksom. Bara gå till kyrkan, det är härligt. gå till kyrkan. Bara liksom, sjunga kristna sånger, det är härligt. Sjung kristna sånger, det är en del av, av lärjungaskapet. Läs kristna tidningar, det är en del av... Det, liksom, det är bra. Men jag tror inte att det är liksom, signumet som kristen, att vi vet du vet, vilken ny kristen låt som har kommit ut. Vi vet vilka liksom, kristna tidningar eller tv-kanaler eller du vet, kristna kyrkor och vem som predikar där och, där och där. Det är bra att ha koll på det kanske lite grann. Va? Men det som är hela grejen med att gå med Jesus. Det är att vi ska göra lärjungar, det är att människor ska följa oss. Det är att vi ska vinna människor. I'm preaching good now. Jag tror faktiskt det. Och jag tror att det är en utmaning att vi så ofta glömmer bort att ge vårt liv för andra människor. Som det stod här i Johannes 15 att vi skulle göra. Utan vi bara liksom, Nej, men, vi har ju varandra och så här. Men jag tror att, hallå. Vi kan vinna människor. Vi kan göra lärjungar. Och min utmaning till dig och min utmaning till mig, det är att mitt liv inte bara ska ha löv, utan det ska bli frukt. Och en sån frukt är lärjungar. Vi kan vara med och vinna människor. Du vet Paulus, han är så dedikerad till det här. Så i första korintsebrevet så säger han ju det, att jag, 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 jag springer liksom loppet för att vinna det. Och vad har det med att göra? Jo det har att göra med att han skulle ta evangeliet, till till, liksom, till världen. Han säger allt gör jag för evangeliet. För de svaga så har jag blivit svag, för att vinna svaga, för, de för, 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 för alla har jag blivit allt, för att åtminstone vinna någon, står det. Alltså, han gör allt för att ta ut evangeliet till mänskligheten. Och han säger till och med i det, att han själv får del av det, när han gör det. Ingen har större kärlek än att han ger sitt liv för sina Vänner. Alltså hur är beviset på att vi har kärlek till våra vänner? Jo, att vi ger vårt liv för dem. Och det är det Paulus säger här. Du vet Min resa var sån att jag är uppvuxen i kyrkan. Jag, jag har fantastiska föräldrar som har, liksom, var, har verkligen liksom uppfostrat mig i tron och tagit med mig till kyrkan och betalat för mig så jag kunde åka på läger. Och Och allt så där. Och jag, jag är så tacksam för det. Jag var liksom verkligen i kyrkan och jag älskade det. Men jag kom till en punkt där jag insåg att att jag hade bara kristna vänner. Jag, hade bara liksom, jag var bara i kyrkvärlden. Och så insåg jag att vänta nu här, jag, jag måste nog sträcka mig utåt. Jag måste nog börja umgås med människor som inte går i kyrkan. Jag kanske måste börja För att jag ska kunna bära frukt. För att jag ska kunna vinna människor. För att jag ska kunna göra Jesus synlig. Jag måste liksom gå ut i mörkret för att, för att det ska lysas upp, ljuset där jag går fram. Ni fattar. Och Jag fick bestämma mig. Vänta nu, jag ska bära frukt. Jag ska ha goda gärningar. Jag, jag ska lägga ner mitt liv för, värdefullt, för något värdefullt, för ett syfte. Jag ska vara duktig med det jag gör. Jag ska försöka göra mitt bästa. Jag ska be i Jesu namn och jag ska göra lärjungar. Jag ska vara med och vinna människor. Och Därför älskar jag Vision Sverige. att Vision Sverige sträcker sig utåt och vill vinna människor. Och Det är det som är hela grejen. Så stora frågan är ju, hur bär du och jag rik frukt? Egentligen så är det ju bara två grejer. Det handlar om att vi ska lita på vinstocken. Och faktiskt tro på att det Jesus säger om oss, att det funkar. Att det är sant. Att jag har faktiskt möjlighet att vara en gren som bär frukt. Jag förstår att utan vinstocken så kan jag ingenting göra. Utan Gud så kan jag ingenting göra. Men det är ändå genom mig som Gud vill göra någonting. Det är genom grenen som frukten kommer. Så du behöver tro på vinstocken. Du behöver tro faktiskt på dig själv. Jag har faktiskt på mig en t-shirt idag som jag köpte i Woutchurch, Södermalmskyrkan. Där det står Anti-Jante. Anti-Jante. Du vet vi har en jantelag i Sverige som säger massa saker om att du inte är betydelsefull. Det spelar ingen roll vad du gör. Men jag är anti-jante. Och jag tror också du, jag tror att Bibeln är anti-jante. Därför Bibeln vill säga att du kan betyda någonting. Du kan vara en människa som folk lyssnar på. Du kan göra en skillnad. Det säger Guds ord. Du kan vara en gren som bär frukt. Kom igen! Ja. Oh! Jag önskar att du kunde sitta och skrika amen nu. För, för att jag, jag, jag predikar mig själv glad. Hallå! Vi har en vinstock som är full med liv. Du vet fruktmannen på den där stranden i Thailand. Det tog slut med mango. Vet du varför det tog slut med mango? Det var hans förråd förmodligen. Tog slut. Men du vet vi har en vinstock. Vi har en Gud vars förråd aldrig tar slut. Det spelar ingen roll vad du går igenom. Gud har aldrig slut på resurser. Gud har all makt i himmel och på jorden. Gud har all möjlighet att ge dig vad du behöver i den tid du går igenom. Det spelar ingen roll om du går igenom depression, om du går igenom sjukdom, om du går igenom liksom finansiell problem eller du har finansiella problem. Det spelar ingen roll vad du går igenom. Guds förråd tar aldrig slut. Du kan alltid gå till vinstocken. Och din och min utmaning är ju att hålla oss till vinstocken. Att bli kvar som bibelordet sa. Att förbli som bibelordet sa i vinstocken. Att hålla ut och göra det Gud säger att vi ska göra. Att hålla ut och stå kvar. För då till slut så kommer vi bära frukt. Vet du? Jag hoppas att när du ser på det här. Att du får en längtan att bära frukt. Att du får en längtan att jag ska göra en skillnad där jag går fram. Jag ska vara med och, och skapa liv. Ge liv. Jag ska inte ge död, jag ska ge liv där jag går fram. Jag ska gå från död till liv. Det är min utmaning. Jag hoppas det. Att du förstår att du kan lita på vinstocken. Du kan lita på Gud. Du kan lita på att Gud finns där. Hans förråd tar inte slut. Han är med dig, han står där vid din sida. Du kan gå till honom i alla lägen. Bibeln säger att vi kan kasta våra bekymmer på honom för att han har omsorg. Bibeln säger att all makt i himlen och på jorden har Jesus gett och Därför så kan vi gå ut. Bibeln säger att, att, att han är större, han som är i oss, än han som är i världen. Du vet Jesus Kristus, hans förråd tar aldrig slut. Men tro också på dig själv. Tro faktiskt. Att när du är kopplad till Gud så vill Gud göra mycket i ditt liv. Gud vill att du ska ha en betydelse, ett syfte, att du kan göra en skillnad där du går fram. Och Jag tror det här så mycket alltså. Du kan göra en skillnad, du kan bära frukt. Oavsett var det är du företagare så kan du bära frukt. Du kan bära en sån frukt så att den består. Det är det bibelordet säger. Att vi ska gå ut och bära frukt, en sådan frukt som består. Och det sköna är, det är det här som bibelordet säger. Johannes 15 och, och, och vers 16, jag kan få upp det igen. Så står det så här, ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er och bestämt om er, att ni ska gå ut och bära, bära frukt, sådan frukt som består. Du vet, det är inte du som har valt ut Gud. Gud har valt ut dig. Jag undrar om det var det som Petrus tänkte på när han gick på vattnet. Som fick honom att gå på vattnet. Du vet när han såg Jesus gå på vattnet och han förstod att jag är en Jesu lärjunge. Och det, är inte, det är inte jag som har utvalt Jesus, det är Jesus som har utvalt mig. Och Om Jesus har utvalt mig Då betyder det att jag skulle kunna göra, eftersom jag är hans lärjunge, det Jesus sa att, jag skulle, att, att han gjorde. Kanske därför han säger, hej, be att jag ska komma ut på dig. Att jag ska komma till dig på vattnet. Och Så kunde han gå på vattnet eftersom att han såg att Jesus gick på vattnet. Därför att. Det är inte vi som har utvalt Gud, utan det är han som har utvalt oss. Och och bestämt att vi ska gå ut och bära frukt. bära Jag tror att Gud vill att du ska bära frukt. Och jag vet inte var det är, vilket område det är, men jag vet att biblisk frukt, det handlar om lärjungar, det handlar om bönesvar, det handlar om goda gärningar och det handlar om att din gärning, att du ska ha ett syfte i det du gör. Och Jag bara ber att det skulle vara en frukt som kommer ut i ditt liv. Låt oss be tillsammans. Får jag tacka dig för den här stunden. Tack Jesus för att du har talat till oss den här kvällen. Och för att vi kan få gå ut och bära frukt. Du ser en person som kollar på det här just nu som inte känner dig. Jag ber i Jesu namn, Herre. Att de skulle förstå att den frukt som har kommit ut kanske nu i deras liv, inte har bärt så bra frukt. Att de skulle förstå att, vänta nu, här, jag kanske behöver ändra mitt liv, jag behöver vända mig till dig. Och Jag ber i Jesu namn att de skulle lita på dig och vända sig till dig just nu. I Jesu namn så ber jag att de ska ha mod att, och, och tro att, att gå till dig och vända sig till dig i denna stund. Jag ber om det i Jesu namn. Och så ber jag för alla de kristna som kollar. Som kanske, har bett om frukt och som har bett om att det ska hända någonting. Jag ber dig i Jesu namn att de skulle få vara med och vinna människor. Att de skulle få vara med och be för människor. Att de skulle få vara med här och göra dina gärningar i där de går fram. I de, i de, i de sammanhangen de är. Jag ber om det i Jesu Kristi namn. Amen. Hej och välkommen tillbaka. Vi går in i den sista delen av den här kvällen. Och Jag vill tacka mina bröder här som har delat budskap om eh, Jesu blod, vad Jesus kan göra i mm. våra liv. Och Josef som har delat om att bära frukt. Och så har vi haft Alfred och gänget med hela kvällen här mm. från New Wine-konferensen som var för några veckor sedan. Så uh, jag tänker att uh, vi är ju mitt i nu den här postkonferensen. Alltså, påsken, Det händer ju så otroligt mycket under påsken. Alltså, mm. Man har Passionsspel brukar man ju ha i, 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 vid påsken. Mm. Jag vet inte i Uddevalla så Jag tror jag inte hur många tusen som samlas och tittar mm. på, på passionsspelet i Uddevalla varje år, mm. som de gör med kyrkorna där. Mm. Ni I Tyskland vet jag att det är liksom tiotusentals. Mm. Det är verkligen drama, som Palmsöndagen, Jesus är i templet och rensar upp. Mm. Ge, äh, nattvarden, Getsemane, Långfredagen. Och så, och så uppståndelsen. Vad, vad, vad tänker ni kring det här som pastorer, kring, kring påsken och påskens budskap och alla händelser? Liksom? Vad, har ni för, vad har ni för tankar kring det och de här så otroligt många starka elementen? Mm. – mm. alltså, Jag tror att vi ska använda det, alltså, mm. verkligen bara utnyttja den här högtiden ännu mer. Alltså. Mm. Jag tror att vi faktiskt har... Alltså, Frikyrkan i alla fall, jag tycker jag kan jag i vissa lägen har glömt. Mm. Liksom. Mm. Vi tar semester istället. Ja. Jag, jag var faktiskt tog en lunch här med en kompis som... Han går inte till Frikyrkan. Liksom, eller han, är, han har kommit till mitt Bibelstudio och gång. Sådär, men han är inte bekännande kristen än. Sådär. Mm. Och han bara, ha, vad jag ska du göra i påsk. Då? Sådär, mig. Mm. Och jag bara, ja, ja men hur firar du? Liksom? Ni, ni måste... mm. För han skulle ju fira jättemycket liksom, mm. sådär, med sin flickvän och hennes familj. Och... Och sådär, men ”Vi ska ju käka då, och sen ska vi göra det här och det Och jag bara ”just det, jag bara, just det. Jag, jag, ja. Jo, men vi har ju gudstjänst liksom.” Men, men, jag, men jag, det kändes som att han på ett sätt firade mer än vad jag gjorde. Mm. Mm. På något sätt. – mm. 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 Vi pratar precis, jag och Christer här, att vi, vi, vi karismatiker vi kan bli så känslostyrda hela tiden. Alltså då, att, att vi tappar kraften i traditionerna. Mm. Mm. Så att traditioner är väldigt viktigt för det är ramar som vi bygger vårt liv kring alltså vi har ju, Det finns ju sekulära traditioner också som födelsedagarna och man, har, mm. man tar studenten, man gifter sig. och, och alltså så här, väldigt viktiga inramningar för människans mm. liv. Alltså, som liksom flyter alltihopa. Mm. Och det här blir ju väldigt starka inramningar av berättelser, mm. av att bli påmind mm. vid påsken, och vid pingsten, och vid Kristi himmelfärd och vid julen. Yeah. Och, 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 och ähm, adventen som kommer. Mm. Jag tänker, när du ställde frågan om, om påsken här så... Det som slår mig är ju alltså, Guds passion. Ja. Vi kallar det som passion, så, men alltså Guds passion för den här världen. Mm. Mm. Symbolen för kristen tro är inte ett hjärta utan ett, ett kors. Och det som står i Första Johannes brev, där, att så, uppenbar, det är så mm. och, och, alltså, jag tänker att Det här är att för oss att verkligen nyttja... jag menar, Sverige är extremt sekulariserat, men vi har de här högtiderna. Mm. Eh, de finns där, och i mitt i så finns ju all den här symboliken som människor inte förstår vad den står för längre. Mm. Men för oss att nyttja det... Just. Jag tänker på det också, att Vi har en kulturell utspädning. Alltså, mm kulturell självspäkning och självhat. Liksom. Man ska ha av med allt det gamla, allt liksom, svensk kultur och så vidare. Jag, jag tror att vi kommer till en punkt mm. där det liksom, ungefär som du är ute och cyklar och slänger en pinne i hjulen. Det är bara att mm. ta tärstopp, liksom va? Mm. Och de människor men ”Vilka är vi? Var kommer vi ifrån? vad är våra rötter? Liksom? Var, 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 vilka, vi, vilka är vår identitet?” va? Mm. Ja. Och Jag tror att här måste då kyrkan våga stå fast. Va? Jag tror att det kommer en tid då folk kommer efterfråga vad vi har mer än någonsin. Därför får vi inte bli sekulariserade och utspädda i kyrkan också. Utan vi behöver ett väldigt starkt självförtroende, som ni bröder har här. Och ni ser att det kommer folk till kyrkan. Det är när vi tittar under lugg och på något sätt skäms för evangeliet, det är då människor inte attraheras. Alltså vem attraheras av någonting som någon skäms för? Va? Det ska ju också bli sådana som skäms för något. Utan man måste ju vara frimodig. Paulus säger att jag skäms inte för att vara för Nej. det är Guds frälsning. Jag tänker på en man som är nu hemma hos Jesus. Ja. Han dog för ett och ett halvt år sedan. Som så går förbi vår kyrka och ser att, att kyrkporten står öppen. Det är ja. det som den öppnas för honom. Så går han in och så frågar han, vad är är för typ av kyrka. Förklarar att det är en evangelisk kyrka, protestantisk. Och sen säger så här. Jag vill inte komma till helvetet när jag dör. Ja. Och så får vi dela evangeliet med honom. Och han får frälsningsvissheten. Han är döende i cancer. Han börjar alfakursen, han låter sig döpas och så går det ett halvår senare så sen han död. Han kommer in i kyrkan och säger ”Jag vill inte till helvetet när jag dör”. Mm. Han hade otrolig själsångest och syndanöd. Mm. Guds stora passion för den här världen, Så älskade Gud-världen. Människor, att han yes. gav den. Yes. – Ja, det är bra. Det är underbart. Tack så jättemycket. Det var slutorden för den här kvällen. Jag mm. hoppas att du har blivit välsignad av den här kvällen, att det har varit ett kraftfält av Guds ord, mm. lovsång och andlig upplivning för dig. Och du som inte känner Jesus, och har tittat på den här kvällen, eh, du kan ringa till callcentret. Numret kommer upp här, i sista jag gör, nu innan vi avslutar kvällen. Och vi fortsätter imorgon kväll. Är du välkommen att lyssna igen klockan 19.00 till 22.00 fortsätter vi konferensen Från död till liv. Guds välsignelse över dig och välkommen tillbaks imorgon.